Jag tycker jag ska hitta din sida här. Jaha. Ja, jag säger väl som jag borde säga. God morgon, Conny. God morgon, ja. Pigg och nyttig, säger jag. Ja, ja, för fan. Jag är piggare än, ja, ska jag säga, kanske någon gång tidigare. Faktiskt. Det är, fantastiskt, alltså. Och, ja. En del kräver ju, som sagt, ja, mer lidande för att få någon visdom. Så enkelt är det bara. Ja. Den underbara upplevelsen av smärta, liksom. Ja, mm-hmm. Ja, ja. Men som sagt, stående så trycker vi handflatorna mot taket samtidigt som vi håller emot med antagonisterna. Det var... Nej, jag vet alls. Det låter som det gör skitont. Ja, ja. Fantastiskt. Mm. Ja. Det handlar om folkbildning. Från det allra yttersta personliga planet. Upplevelsen av till och med det innersta. Ja, precis. Alltså. Det handlar om våra nervcellers funktion i förhållande till våra muskler. Vår kropp. Det är slags boning, förutom det här med, vi vet ju inte riktigt hur det är med själen egentligen på det viset, men det vi vet just nu i alla fall att den är ofta kopplad, själen alltså, till den här kroppen. Så i någon mån så återspeglar det ena det andra i den ekvationen. Så är det också. Och det är ju inte jättesvårt att förstå att om du har en fysisk kropp som är, ja, igenbäckad, så rör sig informationen igenom den långsammare, tror jag. Mm, ja. Alltså, det är inte skitsvårt. Nej, det är ju inte det faktiskt, det måste man säga. Det är fantastiskt att allt kommer på en gång. Det är, ja, det är som en tsunami med... Det är som en overload. Ja, en förlösande tsunami på något vis som väller in över oss på olika sätt. Och de här Ja. Ja, alltså militära termer, någonting med luftförsvar och så där, man mättar liksom sönder, ja, så där. Ja, just det. Det är folkbildning. Det är fantastiskt. Det har hållit på länge, det här folkbildningsprojektet, och det har som sagt byggt på att det här bygger på en viss konsumtionsteknik av informationsmängden. Man kan inte hantera större bitar än vad man klarar av att metabolisera, för att uttrycka det hela i näringsfysiologiska termer. Ja, det kan man absolut göra. Så kan man säga. Så kan man säga. Ja. Och det är piglördag. Det är det. Det är piglördag på pid. Piglördagar har vi en tradition, och den traditionen kallar vi för måndags. Nej, vi kallar det för onsdags mys. Jo, då ser du. Du, förresten, jag läste på någons inlägg kommentarer om att vi får inte skratta så mycket för det är nervöst. Okej. Ja, så vet det. Ja, alltså, människor som kommer med sådana argument. Ja, de ska helst ha en profilbild på ett ansikte. Och gärna ja, det hade den här profilen. Hade den det? Ja, ja, alltså, jag svarar som så att jag tror att känslor är enskilda upplevelser, svarade jag. Vad tror du? Och fick det åka att svara att du tror och jag vet. Vilket var ett perfekt svar, för då kunde jag nämligen svara att, men vad fint att ditt vetande bekräftar min tro. Ja. Ja, det är toppen alltså. Då är det slutdiskuterat. Då kommer vi till det här med, om nu känslor är enskilda upplevelser. Ja. Och du upplever att jag är nervös när jag skrattar. Jag vet inte. Och jag dessutom säger då som har tolkningsföreträde att det är inte alls det. Ja, men antingen så ljuger jag. Eller så kommer den här känslan från något annat. Mm. Ja. Men det verkar nästan vara så att man bedömer saker utifrån sin egen horisont och sina egna perspektiv.
Det verkar nästan vara så, ja. Mm. Och det mest grundläggande, då har du det själv utöver medvetande, då, för utan det finns ingenting, det är känslan. Ja, det är konstigt. Den är ständigt närvarande, från födsel till död. Till skillnad från tankarna. Jävla skit, alltså, ja. Mm, dynga, dynga. Dynga, dynga, ja, precis. Ja. Ja. Men vi glömde tala om vad det är för datum. Gjorde vi? Ja. Ja, det är den 27. Så bara att det var onsdagsmys. Ja, det är den 27.9.2023. Så är det. Det pågår en, ja, en slags transformation, en vattendelare nu här. Mm. Ja, stor rackare också. Ja. Mm. Det är mitt intryck också. Det kan man säga. Det är jävligt svårt att undandra sig det. Det kan vara den största vattendelaren i mänsklighetens medvetandes historia. Ja, medvetna. Mm. Eller medvetna historia kanske. Och tänk att det kommer just nu när informationsrörligheten är utbredd på horisontalplanet. Det var konstigt. Mycket. Man kan väl säga, kunde det komma innan? Jag vet inte exakt, men jag tror jag har nämnt någonting om det här i förbifarten. Vid ett tillfälle för rätt många år sedan faktiskt. Ja, men du sa nog att det verkar ha försökt någon gång, men det skits. Så gjorde det också. Mm. Ja, helvete, nu var vi nervösa igen. Ja, han är ju garva liksom. Ja. Det här är inte roligt, det här är allvar. Ja, inte när vi kommer till Göteborgs frågorna, då är det inte allvar längre. Då är det... Nej, det är... när vi kommer till svenska frågor, det är svårt att ta på allvar. Liksom. Men man måste värva den här liksom, informationsförmedlingen och det här, de här analyserna lite grann med lite skratt ändå. Ja, tack. Det måste liksom inte tas på så blodigt allvar, även om det är aldrig så blodigt som det någonsin har varit. Mm. Men man måste... Vad tror jag, vad sa, balansera vad sa, på äggen. Jag vet inte, vad sa hon med de här invitationskorten i den här filmen Sommarnattens leende, gamla madame? Där, vad sa hon? Bara man inte förlorar förståndet eller förståendet, var det var på något vis. Men hon var i alla fall särskilt nöjd med de stora bokstäverna på versalen. En stor människa älskade. Hon kunde ha dem uppstoppade i långa rad. Jag var inte skratta åt sånt där. Nej, vad var det igen? Det är nedlåtande, nedvärderande. Ja, det är också. Denna nervositet där vi tar liv. Ja, det är lite nästan sådär... genushatande på något vis, jag vet inte. Fick du inte med för säkerhets skull? Ja, vi kryssar för alla. Ja. Det ligger ju liksom lite i grejen då, alltså. Och för ett antal månader sedan så sa faktiskt då Donald Trump att inom 5 månader då så kommer vi att ha besegrat Joe Biden. Och vi kommer att ta tillbaka vårt land och vi kommer att göra Amerika stort igen, alltså great då, i den bemärkelsen. Mm. Jag undrar om han har planerat det där. Det låter ju som det i alla fall. Ja, han chansar nog att skjuta från höften. Jag tror han är desperat för han är så åtalad överallt. Mm. Ja, nu är han ju väldigt åtalad alltså. Han har varit dömd när han blir kommande. Ja, det gör vi. Absolut alltså. Ja, det känns som att det är lite planerat trots allt alltså. Ja, det gör det. Det måste det man ju säga alltså. Mm. Faktiskt. Ja. Många verkar ha varit med i den här planeringen också. Det måste ha varit ganska många, men dock inte alla. Långt ifrån alla faktiskt. Det verkar vara som man har satsat på att kontrollera toppen ändå. Rätt mycket. Och sen har man låtit den underliggande rötan grassera, bre ut sig, exponera sig själv. Ja, man har gett den lite friare tyglar. Mm. Man vill säga. Mm. För eftersom de har haft hårda tyglar på toppen så de kan släppa på det där under. Och det måste till för att det ska synas. Mm. Och nu syns det fan efter några år här. Mm.
Nu syns det rätt så tydligt. Aldrig det tycker jag aldrig gjort. Syns tydligare. Nej, det har det inte gjort. Det har det verkligen absolut inte gjort. Inte. Nej. Det är helt ofattbart när människor fortfarande kan tro på västliga narrativet. Ja, det är lite konstigt där. Och det här med Investor och deras roll. Och vad spelar de för roll egentligen i det här? Spelar de en roll med kraftförsörjning? Spelar de en roll med kontrollen över telekominfrastrukturen? Vitvaruförsäljning förstår vi ju är oerhört viktigt med avseende på byggnationen av ryska stridsfordon. Det förstår vi att det är oerhört viktigt alltså. Mm. Men däremot något som är alltså Electrolux, vad jag förstår så är tydligen Electrolux nummer 2 i storleksordning vad det gäller sådana här vitvaror. Totalt sett? Ja. Ja, det kan vara så alltså. Och man har ju en kommunikationsdirektör som heter Hirdman Rydberg och just namnet Hirdman är ju i, vad ska vi säga, internationella sammanhang och kanske framförallt i diplomatsammanhang är ju någonting man ska lägga lite på minnet alltså i det här. Det finns alltid inblandning, jag tror det är en ambassadör faktiskt också som heter så. Kanske släkt. Jag vet inte. En passant kan man väl nämna då att han låste skafferit på beskickningen då när han inte var där så att inte personalen skulle ta något att äta. Vad fan på en liten bot en gång då. Skepparna var ju bortredade, klart egentligen. Där låste någon kylskåpen. Skratta inte nu, det här är nervöst. Ja, jag stod inte så länge. Ja. Jag vet inte, det är konstigt alltså alltihopa. Och där kommer vi in på det här med AI också. Det tror jag har varit AI inblandat i den planeringen kanske. Ja, det är jag ganska hyfsad övertygad om. Det tror jag också. Och sen när det gäller AI och sådär. Jag får lite PM och sånt av människor som tycker att vi ska prata om sånt. Och framförallt ska vi då fokusera på det skrämmande med det. Jaha. De 15. Ja, det är det som inte är möjligheterna då? Nej. Utan men det är skräckentusiasmen som råder. Alltså, fokusera på det som är... Skräckporren är ju det som... Skräckporren får verka ledande. Det är det de går igång på. Ja, precis. Men jag tänkte så här då kanske. Att, och om man då tänker sig även AI med vilket syfte? AI med ett altruistiskt syfte? Eller ett AI med ett enskilt nyttomaximeringssyfte? Det blir ju lite av frågan. Hur ska man göra med immaterialrätten? Vilka ska... Men vänta. Så här. Men om... Den som har uppfunnit AI då, ska den bestämma över AI hela tiden då? Eller får någon annan vara med och bestämma över AI? Eller är det bara de som får bestämma över AI? Det är bara de som har patentet som får bestämma. Mm. Verkar det där på något vis som att AI är the nail in the coffin för immaterialrätten nästan i alla fall? Jag skulle vilja påstå att det blir när man funderar lite på det. Funderar man lite och liksom... Och försöker se igen genom sin entusiasm för skräckporr. Ja, lite så alltså. Det är ingen som förnekar att absolut i fel händer och med fel syfte så blir det katastrof. Nej. För allihop till slut. Varför ens diskutera det? Det är syftet bakom tekniken, användningen av tekniken som avgör. Mm. Mm. Ja. Men det här med att flytta tillbaka till 1400-1500-talets teknologiska utvecklingsnivå, det är kanske ingen bra grej. Men när man säger så blir det ju på något vis också då samma gälla toner från samma trumpeter som basunerar ut då att det här är att springa agenda 1970 miljoner eller vad fan. Agenda oändligt nummer. Mm, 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 mm. Det är att springa deras ärenden alltså. Mm. Och i så fall så kan man ju dra det i sin förlängning och säga så här, ja men om det resonemanget ska ha någon giltighet eller ha någon validitet kanske man säger i de sammanhangen då är ju det givet i så fall att det inte finns några som helst samverkande krafter som motverkar den djupa staten utan det innebär då per definition, funktionsmässig definition att då är det alltså så att Vladimir Putin, Donald Trump, Xi Jinping, Recep Tayyip Erdogan och så vidare löper i den djupa statens rännorban och blir det naturligtvis, ja.
Ja, alltså då, i så fall så finns det ju inget annat än den djupa staten. Nej, då är det ju bara den djupa staten. Och, ja, och vad är det som talar emot det? Jo, vi har ingen global diktatur. Nej. Nej. Det har vi inte. Och sen har vi det där lilla problemet också. Men hur ska det gå egentligen med de här balansräkningarna i bankerna, tillgångssidan där? Hur ska de kunna liksom hålla ihop överhuvudtaget med någon form av trovärdighet? För folk kommer ju inte acceptera att det är så att bankerna har skapat pengar på det här sätt som har skett då under rätt lång tid nu. Nej, och, inte ens svenska. Nej, inte ens svenska. Det är ju det alltså. Det håller liksom... Inte när de väl förlorar... Nej, inte när de väl förstår att de förlorar som fan på det. Mm, men det kommer ju faktiskt... Det kommer artiklar om det idag i tidningen, just det här med om medelklassen och dess roll. Vad är det för någonting och hur har man så att säga uppfattat situationen i stort och i smått? Och, tro mig när jag säger att det här är någonting som är planerat länge. Det här är gjort för att vägas av. Och vi har också gjort våra val. Och kanske vi i allmänhet och jag i synnerhet har gjort de valen att nu är det inte läge för det där, nu håller vi igen där, nu bromsar vi där. Nu pratar vi inte om de biokemiska aspekterna på vaccinet till exempel. För det kommer ändå få en rättslig efterföljd och då ska det så att säga klarläggas. Att det här har varit ett skam med PCR-tester som har skapat så att säga momentum för det här. Det är liksom en annan sak, men det behöver vi inte liksom fördjupa oss. Det är klart nu alltså. Mm. Så. Och det här kommer att ha sin giltiga gång. Det är liksom inte så att man har glömt den här sidan. Inte alls alltså. Faktiskt inte. Det är faktiskt inte så alltså. Ja. Och sen får man ju då stå och gläfsa om att Donald Trump har gjort ditten och datten. Men som sagt, det är lite vidare perspektiv på den här betraktelsen ändå alltså. Mm. Och till syvende och sist så har individen ändå ett ansvar. Ja. Det är den enda som har ett ansvar, eftersom individen är den enda som kan ta ett ansvar. Ja. Det är... Ett kollektiv. Man vill alltså i dagens juridik inrätta en AI-nämnd som ska uppdatera sig med det senaste inom teknikutvecklingen inom AI, vilket möjliggör att i tidsskede se behovet av eventuell styrning. Och det kan man väl säga är väl inte sådär helt tokigt kanske. Nej. Men som sagt, med vilket syfte används den här tekniken? Det är ju återigen det som är ledande. Det måste... Kan den användas för allas bästa eller bara ett fåtals? Det är inte svårare än så. Och de här olika skedena som har varit, det har ju varit till exempel då för länge sedan då när Jimmy Dore pratade i FN och det där sköt helt under radarn överallt alltså. Mm. Och en riktig vänsterentusiast i amerikanska sammanhang. Det där är ju lite speciellt får man faktiskt säga. Och de här får man ju ta då i lagom dos när de kommer. Och så får man ju så att säga notera det här hela tiden. Det är liksom vad det går ut på. Ibland är det läge för ibland, och ibland är det inte läge. Och, alltså man gör ju en bedömning vid varje enskilt tillfälle. Och där kan man säga så här att en gång gjorde jag bedömningen att det skulle vara rätt bra att berätta om Ivar Kryger här nu. Så det var... Ja, och det var ingen dålig bedömning. Du hade bara för stora förväntningar på omvärlden. Du hade tänkt en snabbare utveckling. Ja, men lite så va. Ja. Så och, det var ingen dålig bedömning på det sättet. Det var nej, det måste ju dit. Det måste ju dit, var alltså. Informationsbedömningen var ju det var lite tuggastorleken var lite för stor alltså. Ja. De drunknade nästan under köttbiten istället. Ja. Ja, jag vet inte. Det här med att det blir mer lidande, det är helt självklart att det måste bli det. Och det är det som skapar visdom som ja, viljan till förändring alltså. Mm. Visdomen alltså. Mm. Och man har då till exempel många barn blir lidande. Och det är klart att det är många som tycker det är för jävligt. Många tycker att det liksom, det. Man engagerar sig där. Men det får man läsa i artikeln till exempel i Dagens Juridik idag att...
man kraftsamlar från Kronofogdens sida för att intensifiera arbetet. Och man bjuder in då till temavecka om vräkningsförebyggande arbete. Och som sagt, jag vet inte, liksom någonstans blir det liksom helt snurrigt i det här. Man försöker skjuta över det här då på enskilda vinstmaximeringsintressen, till exempel privata hyresvärdar, att de ska ta ett ansvar i det här. Jag menar, de är ju redan ålagda av aktiebolagslagen att göra det där, driva den där verksamheten med vinst. Ta ansvar för andra i ett vinstmaximerande, enskilt vinstmaximerande system. Oxymeron kallas det. Jag menar man då att då kan man ju ta ut pengar i bolaget och ge till tiggarna på gatan då, för det, eller hur fan menar man? Men det säger ju inte skattemyndigheten är en bra idé. Nej, får man inte de, göra. Då blir de tjuriga sådana. Mm. Så det är också konstigt att det tillåts gå, eller det är kanske för att man ska få folk att reagera, få folk att tänka efter. Kanske. Problemet är att frågan är hur många som nås av den här informationen. Alltså. Ja, det nås av några till just nu när vi sitter och håller på med det. Och det är väl ungefär på den nivån. Det där är ju inte, för folk som inte ens har förstått den monetärmekaniska grunden för det valutafinansiella systemet, är det kanske ingen stor idé att börja prata om de här problemen. Ja, för då kommer ju så att säga, man kommer ju adressera det här med att det är invandringens fel helt enkelt. Och det kanske vi ska försöka undvika vid det här laget, tror jag. Mm, det tycker jag, men det är många som fortfarande sitter fast i det här. Ja. Och den här jävla cirkusen då med Ukraina. När kanadensiska parlamentet honorerar, kan vi väl säga, men i alla fall. Ja, saluterar. Hyllar kan vi väl säga då. Ja. Det var en stående ovation av hela jävla parlamentet. Ja. Står där och applåderar en 98-årig SS-gubbe. Ja, men det var ju någonting som enligt den senast så omtalade inläggaren på min sida där, eller tyckaren på min sida, som tyckte att det där var ju så barnsligt så det liknade ingenting. Där kunde ju ingen ta på allvar. Det var ju uppenbarligen falskt alltså. Nu visar det sig att Expressen... Är det därför Polen vill begära honom utlämnad nu då? För att det är falskt? Ja, jag vet inte. Konstigt. Ja. Jag tycker det som var allra talmannen fick ju avgå för Kanada på grund av detta. Men det var också barnsligt då. Mm. Men det som jag tyckte var roligast egentligen, det är väl det här, den här SS-bataljonen och det handlar som han var medlem i. Ja. Det märker de av armen. Ja, Göteborgs stadsvapen. Och mer eller mindre. Ja. Vad fan, det enda som är svensk, eller vad säger jag, det enda som är ukrainsk med det där märket är ju färgerna, gult och blått. Mm. 3 kronor och ett stående lejon. Ja, men kolla in svenska riksvapnet. Ja. Ja, det är ju helt fantastiskt. Så man kan ju undra var den här SS-bataljonen fick inspiration. Det kan man verkligen undra. Det kan man göra. Ja. Och det kan man nog spåra hela vägen ner till Lejonet från Norden. Ja, 1632 års upplaga. Ja, exakt. Grundare av staden Göteborg. Jag vet inte, kan det vara så här jävla dumt alltså? Det kan det vara. Det kan det definitivt. Ja. För ett år sedan skrev man i Fagersta-Posten, förstår du, metaller och mineraler som klassas som kritiska av EU finns i både Norberg och Fagersta, visar nya rapport från Sveriges geologiska undersökning SGU. Och bland gruvbolag pågår just nu en jakt av stora fynd i norra länsdelen. Den tillståndsinnehavare som skrivit upp flest mineraler är Rolling Road Exploration Sweden AB, vars undersökningsområde sträcker sig in i både Norberg och Smedjebacken. Kobolt, guld, silver, koppar, nickel, rutenium, rhodium, palladium, osmium, iridium och platina utgör de 11 mineralerna. Och nu vill man stänga av det området för svinpest. Nu ska man jaga svin där och inte mineraler. Ja.
Ja, men man kan väl, är det inte bara att skicka in någon där och skjuta av dem där och elda upp dem då? Kan man tycka. Kan man ju tycka. Så jävla svårt helt... ordet. Nej, jag känner någon som kan skjuta bort dem där. Ja, jag vet. Absolut. Ja. Nej, det är inga problem om man verkligen vill det. Ja, nej, det är konstigt alltså. Halva Fagerska stängslas in, jag vet inte. Det verkar rörelsehindrande det här. Ja, det får man ändå lov att säga. Det är inte att säga för mycket. Ja. Men sen är det, har vi inte en allemansrätt i det här landet? Det gills inte nu. Aha. Mm. Så när en rätt, om en rätt det är lagstiftad, är det fortfarande en rätt då? Eller? Jag vet inte vad det är för någonting då. Kanske är någon form av, ja, inte vet jag vad man kan kalla sig. Något juridiskt ord kanske man kan hitta på där. Det kanske finns ett juridiskt ord redan. Det är möjligt. Ja. Det är lite, osäkert alltså egentligen. Det är lite som yttrandefrihet och sådana saker. Ja, precis. Ja. En rättighet, ja. Mm. Ja, det är ingen skyldighet i alla fall då. Nej, det är det ju inte så för. Jag vet inte. Mm. Ja, det är konstigt det där med lagstiftning och den här konstiga prosan, hur den är författad liksom. Ja, du... Tänk, har de verkligen missat det, tror du? Helt och hållet. Och det har blivit så här lite tokigt ändå bara. Ja, jag tror det. Det är bara slumpen allting, faktiskt. Jag tror dessutom att det finns ingen språkvård, aldrig funnits någon språkvård, det kommer aldrig finnas någon språkvård. Nej, det tror inte jag heller. Det har aldrig funnits några insatser för att kontrollera människors tankar i den, i den meningen att man har försökt att kontrollera språket och dess användning. Det tror inte jag. Nej, det tror inte jag heller. Då skulle någon ha sagt något. Ja, dels det och sen det är så jävla elakt. Jag kan inte tänka mig att det finns så elaka människor. Nej, det tror inte jag heller. Det är bara svenska kungar hörde jag talas om kunde vara lite nesliga. Ja. Ja. Det har gått över så länge. Vet du vad? Nu händer något väldigt konstigt i Sverige, ursäkta. Uppmaningen till svenskarna, stäng av tvn och ta tag i saker. Och det är inte vem som helst som säger det. Det är Karin Götblad, förstår du? Ja. Jag förstår att det är det. Och så fort hon dyker upp så drar jag öronen åt mig. Det ska jag inte sticka under stol. Ja. Så är det. Ja. Ja. Jag har fördomar. Och du vet, hon börjar ju helt fantastiskt alltså. Hon är polismyndighetens grand old lady. Och har varnat för ungdomar som dras in i kriminalitet i flera decennier. Jag är ju konspirationsrörelsens grand old man. Enligt Kent Werne. Och jag vet inte, det känns lite som att Madame Götblad, som jag har viss erfarenhet av i andra sammanhang då, när hon har ägnat sig åt Gotlandsaffärer. Ja, bra kan man ju säga. Ja. Brottsprovokationer då med hjälp av mina före detta anställda som har blivit poliser alltså. Och det där vart väl inte så där jävla lyckat ur alla avseenden eller i alla avseenden eller ur alla perspektiv. Nej, det var egentligen bara lyckat för hennes karriär. Det var det lyckat för. Det var ingen snack om den saken. Och det har ju till och med myntats ett uttryck om götbladare, men det kommer vi till här. Ja, hon Götbladerskan där då. Hon säger att vi har ett naivt samhälle och en naiv lagstiftning. Och i det här ska jag tillägga att jag vet inte i vilken roll hon uttrycker det här riktigt. För det kan ju vara så här att, hon har väl det kanske stod aldrig ju ändå riktigt, säg... riktigt begripet vad hon håller på med egentligen. Ja, det kan vara så alltså. Det ska bli så. Men hon säger, det står ju ändå och säger... polismästare Karin Götblad står det, så vi får utgå att hon uttalar sig som polismästare. Ja, men så. Ett naivt samhälle och naiv lagstiftning. Ja, men så. Och det kan jag hålla med om de dagar jag känner för att vara artig. Men det här med naivitet liksom, alltså, vill man vara artig kan man säga att den svenska befolkningen är väldigt naiv. Ja. Och, och naivitet är charmigt hos små barn. Ja. Hos vuxna människor är det inte det minsta charmigt längre. Det är så charmigt igår. Det bygger på intellektuell lättja och ingenting annat. Så är det.
Viljan till att vara barn, nej, och slippa bara lulla runt. Mm. Ja, det tyder ju på... Och sen kommer, hon börjar väldigt konstigt så här, eller hon, det är tidningen som börjar så här naturligtvis. Nu efterlyser hon en ny folkrörelse som tar upp kampen mot brottsligheten så som nykterhetsrörelsen satte ner foten mot superiet. Ja, det är några tveksamheter i det där naturligtvis, det här med från barn och druckna får man höra sanningen kan man väl börja med då till exempel, så det där är inte så säkert. Och hur farligt är det där? Ja, det är nya uppgifter i tidningarna hela tiden om hur egentligen det här har gått till. Och jag tror trots allt det är bristsjukdomarna som är det stora problemet med så att säga, den stora alkoholkonsumtionen, att man inte stoppar i sig mat eller födoämnen i en tillräcklig utsträckning. Huruvida man gör det fullt ut eller gjorde det fullt ut, så jag liksom, då är det nog svårt att utröna de här medicinska effekterna, för det har vi garanterat inget som helst underlag. Man har liksom inte låtit människor hålla ett perfekt näringsfysiologiskt intag och sen hällt i dem. Nej, det har aldrig varit öppet för... Nej, och sen hällt i dem alkohol för att se vilka biokemiska effekter det här för med sig. Det kan jag garantera dig att den undersökningen aldrig gjorts av någon anledning. Av någon anledning, ja. Och sen kan man ju säga att det är därför vi har bolaget. Ja, eller också är det för att tjäna pengar på det. Så att säga, annars hade ju inte det funnits en enda möjlighet att hålla de prisnivåerna. Så, om man inte hade monopol på det här. Mm. Det är ju märkligt. Ja. Och att inte låta folk ta ansvar för det här har visat sig vara väldigt lyckat, eller? Det är en bra frågeställning. Men det får man inte säga. Det står ju i början, vi har tydligen en naiv befolkning. Vi har naivt samhälle och naiv lagstiftning. Jag tror fan det är när de inte ens får lov att hantera alkohol själva. Men vad var det senaste? Vi hörde från våra fyra burkar rull. Små burkar rull. Ja, visst, som att söka hjälp liksom. Ja, drack du mer än fyra små burkar rull så då skulle du be erbjuden hjälp i alla fall. Ja. Polismästare Grönblad, höll jag på att säga, med Götblad sitter i ett grått konferensrum i polishus i Stockholm och tummar på en 13 år gammal utredning. Och det här kommer vi tillbaka till sen alltså. Hennes marsvin har tagit en tugga i ena hörnet. 2008 var... en inpass där bara. Hennes marsvin. Marsvin, de är väldigt välanvända som försöksdjur, va? Ja. Ja, bara en tanke. Men det står ingenting här att marsvin blir sjukt av att läsa den där utredningen. Alltså. År 2008 var hon länspolismästare i Stockholm och fick uppdragen dåvarande alliansregeringen att ta fram skarpa förslag och motverka nyrekrytering och underlätta avhopp från kriminella gäng. Det har blivit allt vanligare att skolor brändes ner och poliser möttes av motstånd och med stenkastning och såna grejer. Och vågor av ungdomsrån spred rädsla bland unga människor. Jag såg hur många unga killar i förorten flöt omkring. De hade inte klarat skolan, inte börjat gymnasiet, de hade inget jobb, ingen yrkesträning, ingen vettig fritid. Jag var inte den första som insåg det här, att det här måste vi göra något åt. Vi måste stämma i bäcken, säger Götblad, som jobbar vid polisens nationella operativa avdelning, NOA. Alltså. Redan 2005 hade Rikskriminalen varnat för gäng i storstäderna, förorter med väldigt unga medlemmar. Och 2008 konstaterade regeringens experter att den grova organiserade brottsligheten utgör ett hot mot rikets säkerhet. Och det kan man ju säga var väl ett riktigt konstaterande, fast inte i den bemärkelsen som man kanske först tänker här alltså. Vi har unga i nedre tonåren som mördar andra tonåringar. Det kan vara en barndomskompis som luras i en fälla. Det är så djupt empatistört och fruktansvärt, säger polismästare Karin Götland. Empatistört. Ja, vi låter det passera bara. Ja, men jag tänkte att vi inte skulle göra det, tror jag. Okej, men då kör på då. Nej! Okej då. Vi låter ordet empati stå oemotsagt just i det här. Ja. Och ja, jag vet, vi konstaterar att vi förväntar oss inte mycket bättre från Götblad. Jo, det kommer många bra saker här nu. När utredningen var klar åkte Karin Götblad och dåvarande justitieministern Beatrice Ask på turné. De träffade lokalpoliser, lokalpolitiker och socialtjänst runt om i landet. Några förslag blev verklighet som de sociala insatsgrupper som idag finns i omkring hälften av landets kommuner. Andra insatser blev kortvariga. De 27
lokala poliskontor som hon öppnat i Stockholm lades ner bara något år efter att hon slutade som länspolismästare. En hel del förslag lades i malpåse direkt för att sedan utredas på nytt. Vi slår nog rekord i Sverige genom att utreda samma sak om och om igen och kommer fram till ungefär samma sak. De här 13 år gamla förslagen är fortfarande aktuella. Ja, men den som är tidig med saker blir ju inte alltid lyssnad på, säger hon då. Det kan jag hålla med. Du kan det, ja. Jag misstänkte att den skulle falla i god. Ja, det är därför jag har dig. Det är perfekt. Ja. Kan jag gå på paus en stund eller sådär? Liksom? Ja, det kan du tro. Politiken och samhället reagerar oftast först när problemen är så jättestora att de inte längre går att bortse ifrån. Polismästare Götblad ägnat ett år drygt åt att ta fram skarpa förslag för att motverka nyrekryteringen och underlätta avhopp från kriminella gäng. De här 13 år gamla förslagen, de är alltså aktuella. Ja, skarpa. Ja, mycket skarpa. Ja. De pågående våldsspiralen har fått många att fråga sig hur Sverige hamnar här i en situation där gänger rekryterar barnsoldater och mammor till gängmedlemmarna skjuts ihjäl som hämnd. Såg vi det inte komma? Vi såg det komma, säger hon. Men det var inte så grovt då, men man lyssnar inte. Vi behöver starka myndigheter och handlingskraftiga politiker när det gäller att ta till sig vad forskning och erfarenhet säger. Där kan man säga en riktigt farlig mening. I det här samhället kommandes alltså. Från en polis den luktar den är så där alltså. Vi har stora grupper som lever i samhällets utkanter, men det som har det bra har ofta inte märkt av det här då. Det är först när det blir så här påtagligt och inte går att bortse ifrån som man reagerar. Vi har ett naivt samhälle, naiv lagstiftning, och det har gjorts alldeles för lite av tidigare regeringar. Nu är väldigt mycket på gång och det är tacksamt. Ja, så är det väldigt mycket på gång. Ja, det kan man säga att det är faktiskt. Men jag vet inte just... Det henne rätt. Och jag är helt säker på att det inbegriper Karin Götblad på ett eller annat sätt. Mm. Men jag har hon är ju ändå grand old lady. Hon har visst. Så hon kan ju knappast frånhända sig ansvar för det här alltså. Det tror jag inte. Nej. Det vill jag nog påstå alltså. Och vi är jättedåliga på att rikta dem till det som betyder mest när det gäller insatserna då. Och trots att vi vet vilka riskgrupperna är. Mm. Och när polisen kopplas in är problemen ofta så stora att det är svårt att vända på utvecklingen. Ja, hörru, jag vet inte om själslig utveckling spelar någon roll i det här för utförande delen av de här gärningarna. Jag skulle tro det faktiskt. Det skulle jag också. Jag tror att individer är inblandade och jag tror att det även finns... Hon var ju inne på det lite lätt med empatistörning. Ja, ungefär. Det är ju ändå ganska enskilt från det. Ja, det kan man ju säga att det kanske... Men empati är ju ett begrepp som försöker skapa ett generellt... Ja, begrepp. Empati är ett riktigt skitord, punkt slut. Ja. Och nu vill de se en folkrörelse mot brott och för inkludering alltså. Och det kan väl jag säga så här att det är väl ingen dålig idé alltså. Nej. Men jag kan tänka till exempel mot brott, det inkluderar naturligtvis politiska brott som är mot Sverige och Sveriges befolkning. Det inkluderar polisiära brott. Definitivt. Det inkluderar militära brott. Ja. Nej, absolut. Så att det är... Rättssystemets brott. Mm. Det vore väl bra med en sån folkrörelse. Mm. Ja. Med full insyn i allting. Mm. Transparens tror jag är ett begrepp som vi använt oss av i några enstaka tillfällen. Det kanske till och med finns en liten grund och plattform för en sån rörelse i det här landet. Ja, det kanske det finns. Man vet aldrig. Det vet man aldrig. Man kan kanske ana.
Ja. Aldrig, aldrig, då är det fan inte ofta. Ja. Ja. Sedan Karin Götblad lämnade över sin utredning har Sverige styrts av både blå och röda regeringar. Tre på rikspolischefer har avlöst varandra i poliser. Samtidigt har våld eskalerat. Det har ju blivit en framgångssaga helt enkelt. Nu krävs både det förebyggande åtgärder de föreslog då, men också betydligt mer långtgående och insatser. Vi måste låsa in de här barnen som är mördare, de är livsfarliga. Det behövdes inte för 13 år sedan, då hade vi inte tonårsmördare på det här sättet. Men om vi ska få stopp måste vi framförallt ha en socialtjänst, men även ännu fler poliser alltså, som lämnar sina kontor och jobbar lokalt dygnet runt och möter människorna där det är, ja, hemma, för på gatorna är de inte, det har de inte varit på 100 år minst i det här landet. Ja. Hur ser du på framtiden om du blickar 15 år framåt? Alltså, vi har jättestora problem. Det är en hisnande känsla att se allting som vi måste arbeta med. Men jag är ändå optimistisk. Det går. Men alla måste engagera sig. Jag får mejl varenda dag från pensionerade lärare och andra som har idéer. Ja. Håller jag väl med om. Alltså, att det krävs att folk engagerar sig. Vad fan de engagerar sig i? Ja, vad kan man säga? Tror du att det kan vara en bra idé att utgå från en gemensam problemformulering? Ja, det tror jag. Jag tror fan, men det är inte de bättre idéerna. Mm. Faktiskt det. Alltså. Ja. Det är därför man har... Tror du Götblad tycker det? Vet du? Nej, det tror jag inte hon tycker är en bra grej. Nej. Jag tror hon är en sån som föredrar utredningsdirektiv. Mm-hmm. Då kan man säga så här, ja, då är i alla fall förhandlingen om problemformuleringen. Ja, den är inte riktigt vad den borde vara. Nej, det har någon redan definierat då. Mm. Mm. Förekom det militära transporter? Nej, gjorde det inte. Nej. Det var ingen lögn. Så. Så. Ja. Mm. Ja. Det där med ord som sagt var hyfsat gärna viktigt. Ja, ändå verkar det som det alltså. Mm. Ja. Inrätta sociala insatsgrupper där skola, socialtjänst och polis samverkar på individnivå. Öppna lokala poliskontor i områden med särskilt behov av polisiär närvaro. Projekt Pojke, en riktad satsning på tonårspojkar eller för tonårspojkar och unga män i utsatta områden. Det handlar om yrkesträning, arbete, fritidssysselsättning i syfte att motverka sociala problem, psykisk ohälsa och stereotypa könsroller. Ja, de där... Det är några grejer som är lite sådär, men strunt i det liksom. Projekt Flicka då? Nej, inte det. Nej. Lättnader i socialtjänstsekretessen. Gör det lättare att tillfället omhänderta unga när det finns risk att de dras in i kriminalitet. Ja, vi har ju en lång historia av det här med... Av socialtjänst omhändertagande. Vård av unga framförallt. Det är ju liksom någonting fantastiskt alltså. Och, i detta naiva samhälle. Som ja... Mm. Ja, det är mycket det här som är liksom... Det är hennes bot mot naiviteten alltså. Ja. Jag vet inte. Vissa saker kan jag hålla med. Alltså öppna lokala poliskontor. Absolut. Nu vill någon ha i områden med säkerhet. Ja, man kan väl säga att... Jag tänker mig ha lokal, det där. Lokalkännedom är en fördel i alla kamper så att säga. Ja. Alltid i striden, stridens hetta eller man ska säga, men i taktiska och strategiska sammanhang så tror jag att terrängkännedom är en, så, och jag tror att det är så. Alltså, för man då som Götblad närmast framstår som att göra i det här, alltså krigen mot all intellektuell verksamhet, alltså, då måste man ha terrängkännedom, okay. Så ska man säga. Ja. Ja. Ja, konstigt är egentligen. För rätt många år sedan alltså så, ja, då var Götblad i farten. Hon har varit då, man har myntat då, eller Leif G.W. Persson har hittat på då olika saker i det här, och ja, det här med en götbladare liksom. Polissvenskan har på senare tid berikats med ett nytt ord, en så kallad götbladare. När man gör en götbladare använder man polisens resurser för att marknadsföra sig själv och sina stolliga organisationsförslag på bekostnad av kärnverksamheten och personalen. Karin Götblad är inte heller den första som gått i eftervärlden på det viset. Exemplen är åtskilliga, som värst historiska, och namnen på dem kan vi lämna därhän. Och rått och marsvinsspaning här. Inom polisen är Karin Götblad annars mest känd för sin stora kärlek till rått.
mutor, hur man nu ska tolka det. Ja, men, det var ju öppet för tolkning. Ja, medan Lena Tysk lär ha gjort sig bemärkt som en internationellt framstående marsvinsdomare. Men hur detta kom att bli en så avgörande grund för rekryteringen till högsta ledarskapet inom organisationen polisen, alltså, är fortfarande oklart. Själv tror jag det är så enkelt som att polisen sällan får de chefer som verksamheten kräver och personalen förtjänar, medan cheferna söker sig till sina gelikar, alltså gelikar, och de hårt prövande medborgarna får helt enkelt stå för notan. Och så kan en Dan Eliasson spaning här också. När Rakhmat Akilov tog livet av 5 människor genom terroristordet på Drottninggatan den 7 april grep rikspolischefen Dan Eliasson tillfället att framträda inför svenska folket för att ta åt sig äran av själva gripandet. Inte nog med det. Eliasson var iförd polisuniform. Han stödde på armbågen och spände ögonen i tv-tittarna på det mest förtroendeinjagande sätt, medan han förklarade att den här utredningen skulle kräva mycket stora resurser under lång tid. Han har redan gripit honom alltså. Och givetvis under hans ledning. I en saklig mening var det rena tramset. Tillika en götbladare värd namnet, egennyttan och cynismen lämnade därhän alltså. Mm. Ja, vad ska man säga? Jag vet inte. Är det smickrande det här? Det är till och med Leif G.W. Persson som på något vis är tvingad. Och säga vad man vill om Leif G.W. Man kan föra sig med orden så. Mm. Ja, det är liksom ingen snack. Alltså. Han är verserad som man brukar säga. Verserad, absolut. Mm, det är ordet. Så. Jaha, och på temat... Men det spelar ingen roll hur jävla verserad man är om du inte har en faktisk grund att utgå ifrån. Nej, vad sägs som en problemformulering värd namnet? Och där tror jag inte Leif G.W. Persson är rätt man, så att säga, att sparka bunden. Jag har inte sett några tecken på det. Nej. Han verkar helt iskall i den ändan, alltså. Och, ja, men djupfryst. Ja, faktiskt alltså. Och sen har vi det här konstiga då med den här stående ovationen för nazist i kanadenska parlamentet. Och det var ju bara häromdagen då som man ansåg att det var barnslig rysk propaganda. Det var helt, han var inte ens i Kanada, såg jag. Anförde okay, man. Det var rena hittepåt alltihop alltså. Ja, polackerna verkar ha gått på det som sagt. Ja, men man vet ju aldrig. Alltså. Men det är ju precis som du själv uttrycker där. Alltså, du kör upp den här gripen-grejen alltså. Ja. Ja. Det är SS-avdelningens tygmärken och springer runt på armarna. Jaha. Och, ja. Och när det gäller den här historien med Ukraina, hur är det egentligen, kan man tänka sig? Det är svårt att se att det här till... Ja, uteslutande delar har handlat om teater. Det är en föreställning på något vis alltså. Och det första som dör i krig, det är då viljan att beskriva. Ja, det är mer rättvisande beskrivning. Det är ju klart att alla de här de här människorna som nu hävdar att det här är rena fantasier och så vidare, det är säkert deras sanning, för de har ingen större förståelse för verkligheten än så alltså. Nej. Utan det där grejen är att det är fortfarande många som har lite svårt för det där med att sanningen är individuell. Att det är den enskilda förståelsen eller upplevelsen av verkligheten. Mm. Och verkligheten är verkligheten. Ja. Men då, alltså de här människorna, men då, när sanningen är liksom, de vill sätta synonymer på sanning och verklighet. Ja. Men det kan du göra, men då måste du lägga till ett ord och säga absolut sanning. Ja. Då kan det finnas relativ sanning också, absolut. Mm. Visst, så kan man säga. Och då har de vänt på det där och säger då att det där är ett relativistiskt betraktelsesätt. Ja, det är klart att det är det, för det är ju så det är. Ja. Antingen lever vi i en relativ värld eller så gör vi inte det. Antingen har vi en relativ upplevelse eller har vi inte det. Mm. Vi har ingen absolut upplevelse på det viset. Även om vi absolut har en upplevelse, men det är inte riktigt samma sak. Det är lite grann som det där, alla ting är relativa, men allting är med fan inte relativt. Det är allt. Allt är inte relativt. Alla ting är relativa, men allt är inte relativt. Allt är absolut. Precis. Nej, och de här små språklekarna, när jag lanserade dem för länge sedan, så då fick jag ett anfall av kallsvett på ryggen.
Jag kände det här, går tungt. Nej, nervös blev jag inte. Det blev jag inte. Men du kände att här var det inte bara uppförsbacke, här var det fan lort. Ja, var vägg. Ja, det kan jag förstå. Det kommer ta en stund innan det här blir en sluttning som är behaglig att promenera upp för. Jo, men jag har väl noterat lite åt det hållet också. Själv högg jag ju som en kobra när jag kom in på sådana saker. Ja. Mm. Det var ju tur det att du gjorde det, annars hade det blivit tråkigt. Ja, vad bra för mig. Annars hade suttit här själv och tjurat. Ja, jag la in en sån här lite med rosor på, va? Jag tycker det är bra med Rothschild och socialdemokrati och alla såna här. Det finns så mycket symbolik i det där på något vis. Ja, absolut. Mm. Och jag skrev så här, om Donald Trump uttrycker att han har 3 mandatperioder, han har alltså hållit ett tal och där har han då sagt då att efter då valet 2024 då så kommer vi ha hans tredje då mandatperiod i det här då. Och implicit då så för väl det med sig någonstans i det här resonemangsmässigt då att ja, han är ju inne den på första perioden. Måste alla kunna vara med på. Men den här andra, vad kan den tänkas ligga nu? Och om den som börjar 24, det blir den tredje. När kan det vara liksom? Ja, det här är eller han kanske inte kan räkna. Och han verkar ju inte kunna räkna så bra nu med avseende på det här med att han har hållit på med värderingarna och sådär. Men jag är inte riktigt att det där håller hela vägen ut alltså. Jag tror inte det har bäring på verkligheten riktigt alltså. Det vore otroligt. Inte hela vägen ut. Precis. Alltså. Men har det det så får han väl sitta i fängelse och lära sig räkna då. Ja. Konstigt. Jag är inte helt säker på att det är vad som kommer att ske. Ja, som sagt. Och det här med att etablissemanget är ihop då, eller vad ska jag inte säga, det etablissemanget, men Rhinosarna och Dinosarna, de är ju väldigt mot Rob F. Kennedy och Donald Trump då. De är liksom inte populära på något vis. De är inte det. Nej. Inte just det i alla fall. Och det här med tiderna då, han säger att de här man är tillbaka. Man skulle väl kunna säga så här kanske att jag är nog rätt så som var inne på tidigare det här med Super Tuesday och det här då alltså. Mm. Man skulle kunna säga så här när primärvalsnomineringarna eller primärvalsnomineringen är klar. Då har man ju så att säga tagit bort tiden för klagomål. Internt, alltså inom Goop då, eller ja, då är det ju klart. Då har ju de en kandidat. Men det är supertisdagen, den är i mars, va? Ja. Det är ju det, alltså. Vad är det nu? Det är september, oktober, november, december, januari, februari och sen, efter 5 månader så är det mars. Det är ju lite så, alltså. Ja. Och då är det ju också så att om då det blir då interventioner från rättsväsendet och då kommer det att ställas då mot att det här är vad det republikanska partiet har nominerat. Ja, jag vet inte, men jag är säker på att det är inte den enda förberedda vägen då, om jag säger som så. Det finns ett antal sådana här möjligheter nu, beroende på vad som händer i övrigt. Jag håller den med tolvmansvägen också. Ja, den är också kvar här alltså. Så är det ju. Så, ja, men det är väl lite som ett schackspel. Nu har motståndaren, han kan göra 3 drag, oavsett vilket han gör så vet jag redan vad jag ska göra. Det går vidare. Det är lätt att dra den jämförelsen. Och frågan är ju nu här lite grann då, när det gäller det här customs enforcement eller immigration customs enforcement, alltså det ICE. Som håller på och går igenom massa saker. De har ju dessutom ägnat sig åt att följa någon slags exekutivorder då från 2018 som Donald Trump utfärdade. Som underlivs på slinet bara för länge och för länge.
Fast det har att göra med granskning av de här valprocesserna, om de här människorna har röstat fast de inte borde få det och såna här grejer. Och att emot konstitutionen har han gjort det i alla fall. Jag vet inte, det känns lite grann som att underlivsporslinet, han är just ett underlivsporslin, alltså han ska spolas ut en massa skit med honom. Ja, det verkar som att det fanns faktiskt fler än bara själva lustifikation med ordalydelsen på svenska. Ja, det fanns, ja. Men det var ju Delaware också, så för all del alltså. Ja. Kan man säga. Skratta inte åt det där. Du verkar nervös. Ja. Ja. Det är bra alltså. Mm. Jag blir ett nervöst intro. Ja. Faktiskt alltså. Ja. Jag blir så jävla trött. Ja. Jaha. Ryska SU-34 har förmågan att skjuta långdistansmissiler, alltså rapporteras senare. Därmed blir det världens första missilbärande jaktplan alltså. Ja, konstigt alltså. Långdistanskryssningsmissiler. Ja, vad ska man säga? Jag tror att den här krigsströmmarna, de kommer nog att öka både frekvens och volym alltså. Absolut. Och det måste vara så helt säkert. Så är det också. Ja. Det där har vi gått igenom förut. Varför det måste vara så. Men med folkbildningsprojekt, då vill du ha folks uppmärksamhet. Det bästa sättet att få deras uppmärksamhet på. Men då har du det där liksom, men kärnvapenhot, det gör ju folk så rädda. Då, det är väl inte att få dem. Ja, man får fundera lite till då. Vad är viktigt här i världen? Ja. När blir det någonting viktigt? Att leva är ju ganska viktigt om man ska planera för framtiden och tycker det spelar någon roll. Så är det. Det kommer man fan. Så är det ju. Ja. Faktiskt. Och Norge vädjar om hjälp för att hantera svenska gäng. Ja, Norges sak verkar vara vår sak. Lite finskt. På något vis. Ja, det är lite grann. Så det är det här gamla fina, ja, den skandinaviska halvan, eller för all del hela Norden alltså. Med sina gamla lejon och sådär. Men sen, det stod ju här i artikeln att under sommaren ska en större mängd narkotika som misstänks vara knuten till Rawa Majis Foxtrot-nätverk har beslagtagits i Norge. Ja, om det kommer in via Trondheim så är det kanske inte så konstigt om det tas lite där också. Men ja, vi får se. Kan det vara så alltså? Det kan vara så, men det behöver inte vara så. Det kan ju komma från Sundsvall och sådär vägen in i Norge. Ja, precis. Alltså. Det kan vara så. Ja, det kan man definitivt göra. Ja, men hade jag smugglat stora mängder så hade jag gärna tagit Trondheim och så vägen in i Norge. Det hade nog varit bättre, ja. Ja, du är ju faktiskt en av oss två som har störst erfarenhet av just smugglingsskrået. Ja, det kan vi inte säga emot. Det kan jag inte. Jag har nog faktiskt smugglat lite mer än vad du har gjort. Ja. Men inte sådana jävla mängder. Inga containrar med saker och ting. Nej, jag höll mig lite mer. Ja, faktiskt alltså. Till husbehov. Och det kom en bildserie då på den här rasade slänten vid E6-an Stenungsund där. Och nog verkar det i den meningen i alla fall se ut som att det är någon som har klantat sig ordentligt. Men frågan är det ser klantigt ut. Ja, det ser väldigt klantigt ut. Frågan är om det planerar klantigt eller oplanerar klantigt. Ja, men det känns kan man planera hur klantigt som helst, tror du? Ja. För den mänskliga dumheten är fan oändlig, så kan man. Ja, jag vet inte. Det ska man inte, men däremot, det är nog inte den första förklaringen man ska ta till i det här fallet, det tror jag inte. Men att man kan, absolut, det är helt övertygad. Ja. En annan, jag hade lite PM med en som, han undrade, han visste ju inte själv, men han undrade lite vad, men schaktmassorna från Västlänken, vad har de gjort av dem, tror jag? Ja, det är konstigt. Det är ett skott från höften alltså, så jag har ingen aning med, men kanske är något då. Ja, det där är märkligt, hörru. Vad tog de vägen? Ja, jag har ingen aning alltså. Nej.
har liksom inte haft tid då. Men ja. Det var en intressant tanke ändå, tycker jag faktiskt. Tror du de har lagt upp som... det så? Elakt. Dumt. Nej, jag tror inte människor är så elaka och dumt. Nej, jag tror inte jag heller. Jag tror de är naiva och har konstig lagstiftning. Jag tror som Götblad. Ja, men så ungefär. Det känns som att det är bra att tro så. Dessutom tror jag verkligheten är rosa och inte har några vassa hörn. Ja, men lite så va. Ja. Och ja, tydligt eller inte då. 20 berättar Joe Biden för amerikaner att hans familj aldrig har fått några pengar från Kina. Nu har ju liksom informationsläget förändrats en smula i den meningen. Och jag tror det framgår. Det är lika internetdött som allting annat nu alltså. Ja. Det påminner lite om monetärmekanik. Ja. Eller covid-diskussioner eller ja. Skottlossning i centrala Gävle, frisörsalong avspärrad. Vi får ju tankarna direkt i frisörsalongen i Norrköping där en madame blev skjuten när hon var på semester i Turkiet. Och av någon anledning känns det ju precis som att nu är någon skjuten här då. Och var det inte så när det gällde Gävle just att det dök upp någonting i någons telefon där någon i något gängs telefon va, i Gävle som egentligen var hänförligt till spaningsarbetet gällande det här narkotikakriget eller vad vi ska säga, det polisiära spaningsarbetet alltså. Jo, jag har för mig att det var så. Det var så. Tror du det kan sitta ihop? Jag är ju inte mycket för att tro, men jag har svårt att säga att det inte skulle göra det. Ja. Precis, alltså jag tror så. Det är inte så sketstort land ändå, det är inte alltså. Ja. Men det blir ju lite tokigt när man skriver, det måste vara somalier, alltså det är somalier. Ja. Okej, okay. Ja, något som skriver det. Nu säger inte jag att det inte är somalier, men ja, nej, fan. Det känns som att det liksom, ja, ligger lite, ja, faktiskt. Jaha. Nej, till sist och syvende har det någon större betydelse om det var somalier eller kurder eller norrmän. Jag tycker inte det faktiskt. Det är själva skjutandet som är problemet va? Jag tror det va. Eller är det bara somalier som skjuter kanske? Det kanske är så. Jag vet inte. Mm. Och man har i företagande.se en artikel idag som är lite märklig alltså. Att WHO inte är sådär våldsamt lyckat. Det internationella brottmålsdomstolen i Haag och alla sådana här övergripande rättsliga instanser har man märkligt nog lagt ner energi på att tillskansa sig befälet över helt enkelt. Det är ju konstigt att man kom på det. Och som av någon anledning så godkänner varken Ryssland eller USA ICC. Mm. Tänk alltså. Ja. Mm. Men Sverige godkänner ju, så man kan ju anmäla Sverige dit. Kan man. Ja, det kan man göra. Det kan man göra. Ja. Mm. Oh. Jag vet inte. Och när det gäller då, man skriver här då att på slutet alltså. Ja. Den odemokratiska processen och den bristande transparensen och debatten om de föreslagna förändringarna i WHO, alltså vad det innebär, är helt oacceptabel. Vi kommer därför vi bedömer därför att Sverige för att bevara sin suveränitet behöver lämna WHO så som organisationen finansieras och styrs i dagsläget. Den styrs alltså av globalistintressen, säger man här. Men att man då som medborgare i Sverige, där finns en familj som heter Wallenberg, säger då att den odemokratiska processen och den bristande transparensen och debatten om de föreslagna förändringarnas innebörd här i WHO, alltså det är oacceptabel. Och vi ska bevara vår suveränitet då. Det skrivs alltså i, som du sa, företagande.se. Ja. Har de aldrig talat om familjen Wallenberg? Har familjen Wallenberg inga företagare? Nej, det vet jag inte. Jävla pajaserier. Jävla clowner. Det är bara näsan och sminket som fattas på de stackarna. Ja, det verkar så alltså. Ja.
Sen, men med det sagt så alltså, jag är inte överdrivet imponerad av WHO heller. Nej, det, alltså, det är inte... Det, nej, men det, och, nej, det är inte... Eller ICC alltså. Som du nämnde. Jag menar, vad kommer Tedros ifrån? Har Tedros några kopplingar till familjen Wallenberg? Har han någon koppling till Knut och Alice Wallenbergs stiftelse? Har han någon koppling till Umeå universitet? Och så vidare, och så vidare. Och så vidare. Men att och se en sån här artikel nu i det här läget. Mm. Och sen bara, de verkar verkligen ha glömt alltså. Ja, det finns inte bara helt enkelt. Men hur kommer det sig, tror du? Jag tror det beror på att deras syretillgång är strypt av ett koppel som heter stacken. Ja, det kan vara så. Det kan vara så. Det kan vara så, men det behöver inte vara så. Det heller. Man vet inte, men det är... Ja. Mm. Ja, Svenska Dagbladet är ju rätt så tacksamma nu. De håller i alla fall en ganska så tydlig svansföring, och det är ändå svansen som styr hunden. Och nu skriver man så här idag att USA nära nedstängning, talmannen sitter i en rävsax alltså. Och frågan är ju det här rävsaxskapet, vad kan det föra med sig? Ja, en sak vet vi att det kan föra med sig, att Kevin McCarthy byts ut alltså, då kommer det in någon annan. Och vad händer då i det läget om Joe Biden försvinner på 25? På 25, ja. Och ja, Kamala Harris av någon anledning. För nu verkar vi ha kommit fram till att det är på något vis den amerikanska militären som styr det här. Och att Donald Trump är överbefälhavare och han snackar om sin tredje mandatperiod. Det är så långt verkar jag ha kommit resonemangsmässigt i förståelsen alltså. Mm. Och då blir det ju så här då. Då kan ju Joe Biden, han förlänger och gör saker som han absolut inte borde göra. Massa med Donald Trumps exekutivordrar och det här. Det är ju så. Ja. Och då så blir det så här också. Samma militär fortfarande alltså. Och som säger åt Joe Biden, kan förmodligen säga åt Kamala Harris någonting. Det är inte helt omöjligt. Nej, men det är inte helt omöjligt. Det är inte helt omöjligt. Nej, men så. Ja. Och då kan ju hon av personliga skäl. Eller whatever. Men samtidigt så ska man ju ha igång det här för då, ja, valprocessen alltså. Mm. Men frågan är om det är för det demokratiska partiets vidkommande. För det verkar samtidigt så här nu att det är väldigt, väldigt, väldigt många inom kongress och senat som har pysslat med oegentligheter. Oh ja. Det verkar vara väldigt, väldigt mycket. Alltså. Han, den där Mendes. Menendez. Mm. Den Menendez. Ja, Menendez. Mm. Ja, han är bara början. Ja. Han är en liten fiskare. Ja. Och var det 500 000 dollar och några guldtacker. Småpotatis. Ja. Helt garanterat. Ja. Och det är klart de börjar med så. Det tror fan han är. Ja, den amerikanska kongressen har alltså tills på lördag på sig att komma överens om en ny budget. Extrema republikaner vägrar gå med på nya förslag. Talmannen Kevin McCarthy sitter i rävsax, säger USA-experten Jan Hallenberg, som finns på den här listan som jag publicerade, utrikespolitiska samfundet, medlem nummer 128 är han. Och här finns alla dumskallar som... Anders Åslund eller Carl Bildt eller Urban Ahlin eller någon annan sån där som springer i djupa statens ärende. Eller är det någon som på allvar tror att man av en händelse inte har någon haft någon redovisning på Sida? Är det någon som tror att UDs bokföring är den man har fått granska lättast? Nej. Så är det inte av någon anledning. Det är något som tror man någonsin har fått granska den. Ja, men det här är väl konstigt. Sveriges förhållande till främmande makt. Och vi ser ju uppenbarligen att vi har ett förhållande till främmande makter som är originellt. Originellt, vad fan med ordet. Udda. Ja, nu är det mycket originellt. Kanske mest originellt genom hela den mänskliga historien av utrikespolitik. Faktiskt. Mm. Det är nog mera sällan något sånt litet land hade lyckats med konststycket att infiltrera så mycket för så många. Utan att de förstod. Ja, men genom tiderna så har det väl alltid varit ganska klart vem det faktiskt är som är makten och bestämmer. Men nej, inte de senaste 100 Det är kort sagt lite Churchill över det där. Alltså. Mm. Ja.
Aldrig har så få korrumperat så mycket för så många. Mm. Så kan man säga. Mm. Så kan man absolut säga. Tänk om Churchill visste det. Nej, han hade nog ingen aning. Det tror jag att det är. Alltså, han kände Bergs inte Lord Beaverbrook som sålde vapen. Nej, till exempel. Till både Stalin och till... Jag tror inte han kände någon. Någon gång, någonstans. Nej, men jag tycker, han, var ju konst... Nej, han var ju inte det. Han var väl bara 38, va? Ja, det var något sånt. Ja, men han söp på påbrutet i alla fall. Ja, och rökte hela tiden. Ja, det sägs ju att han drack en flaska whisky om dagen. Och, ja. Det finns ju till och med... Alltså, det finns en tjocklek på cigarrer. De heter Churchill. Ja. Och det är efter honom. Mm. Och det var inte för att han var antitobakist. Nej. Ja, jag tycker det är konstigt alltså. Jag vet ju inte. Ja, vi får väl se. Vi får se. Talmannen sitter i en rävsax hur som helst, USA är nära nedstängning. Det nya räkenskapsåret börjar 1 oktober alltså. Och ja, republikanerna kontrollerar en knapp majoritet om man inte kommer överens om en ny budget för nästa år. Så det kommer ju inte gå, just nu finns det ingen att komma överens om alltså. Konstigt nog alltså. Jag vet inte. Det kan komma en slutlösning på sådär. Man vet ju aldrig. Ja, eller också så. Det kan nog vara en slutlösning som kommer i år. Ja, ja det kan det. Men kanske inte kommer i klartext. Ja, en överenskommelse om kortsiktig finansiering skulle kunna förhindra att federala myndigheter tvingas stänga en så kallad government shutdown som vi har sett några gånger nu. Och jag undrar om det har varit liksom en förövning kanske skulle man kunna säga också. Mm. Ja, följetong också. Ja. Men det är ju likadant varenda jävla år en snack. Ja, men förut var det aldrig så här mycket alltså. Och ge politikerna mer tid för förhandlingar. Det är oklart hur länge en sån temporär förlängning av budgeten skulle kunna gälla. Polariseringen i USA har redan innan budgetkaoset nått sådana höjder att parterna i princip inte kan komma överens om några nyckelfrågor alls sinsemellan. Det verkar som det har laddats just för det här i det här skedet alltså. Sett till vad som händer i övrigt då, geopolitiskt sett. Beskedet att utskott i representanthuset ska inleda en formell riksrättsutredning mot president Joe Biden gällande korruption ifrågasatt av just Kevin McCarthy för 2 veckor sedan lade sten på bördan helt enkelt. Ja, budgetkaos som nu skakar Kapitolium, det budgetkaos heter det ju då, men budgetkaoset som nu skakar Kapitolium bygger delvis på högerextrema republikaners vilja i representanthuset att driva igenom budgetnedskärningar och ovilja att höja skatter, vilket demokrater föreslår. Jag kan inte se hur McCarthy ska kunna komma ner på fötterna och kunna presentera något färdigt till lördag, säger Jan Hallenberg, senior forskningsrådgivare på Utrikespolitiska institutet. Men man kan ju säga så här, det skulle ju kunna vara ett sånt tillfälle där det kanske framkommer att det finns militär inblandning. Det är också en sån grej, va? Ett misslyckande, för då är ju de här myndigheterna under militären. Och när man undrar, och man vet inte vem som bestämmer i justitiedepartementet. Nej, det vet man inte om man inte har klart för sig att det gäller andra förutsättningar nu när militären är inblandad i det här. Det är liksom, och, ja, det är liksom så. Det finns en anledning. Det finns militära lagar och civila lagar. Och civila lagar övertrumfar inte militära lagar. Nej. Och varför är det så? Därför att militären har pistoler större än vad du har. Ja. Hallå, eller? Det är inte skit så och det är. Ett misslyckande skull. Vill man få tänka lite här nu då på den här. Ett misslyckande skulle kunna innebära en ny nedstängning av amerikanska myndigheters arbete, vilket skapar kaos i samhället. Vi noterar. Det är bullshit. Nej. Vänta. I huvudsak innebär en shutdown att anställda vid statliga myndigheter förblir utan lön tills tvisten är löst. Bärande yrkessektorer, lyssna här nu, som gränspatruller, militär och flygledare skulle drabbas hårt och tvingas arbeta utan lön. Mm. Samtidigt med detta så kommer det uppgifter om att om de skulle stänga ner det och de blir utan lön så kommer USA att fortsätta betala pengar till tiotusentals ukrainare för att hålla igång dem. Mm. Optiken är fantastisk. Mm. Helt fantastisk. Men är det läget, tror du, just nu att
stänga ner en yrkessektor som gränspatrullerna med avseende på Texas? Ja, eftersom Texas verkar vilja ta hand om det där själv, så hade det varit ganska bra om de federala höll sig iväg om de ändå inte tänker hjälpa till, vilket de inte har gjort innan. Ja, men jag förstår ju vad du menar. Ja, jag tror att optiken i det där är ändå rätt klar, att det verkar helt vansinnigt. Alla kan se hur det är. Ja. Militären med avseende på det förestående ryska invasionshotet mot västvärlden. Ja, det verkar ju mucka gräl med Kina och Ryssland samtidigt och så sluta ge militären lön. De kanske har köpt in legoknättar istället. Ja, idealism i alla ära, men nej, jag tror inte på faktiskt. Nej. Men en sak som man... flygledare, hur ska man då resa på semester? Den är ju bra. Hela. Och jag menar, det flygs en hel del i USA. Så är det. Jo, men det gör ju det alltså. Det är ju ganska stort. Ja. Politiseringen av budgeten bottnar i att republikaner långt ut till höger alltså driver på för att minska de här offentliga utgifterna. Och det innebär minskade utgifter med 120 miljarder dollar jämfört med vad Joe Biden och representanthuset Kevin McCarthy kom överens om i det så kallade skuldtaket i våras. Om man inte kan enas om en ny budget så landet inför en fjärde nedstängning inom loppet av 10 år, 13, 18, 19. Kongressen är i kris och det finns ingen tydlig väg ur det här, beskriver tidningen Politico dödläget. Och jag tror inte det blir jättemycket bättre i det här läget av att det kryper fram att kongressen är i princip genomkorrumperad och inte mycket annat kan förväntas av senaten. Tänk att det kommer nu också. Ja. Man kan säga då, när blir statsapparaten egentligen helt beslutsimpotent? Ja, just. Bra fråga. Ja, eller hur? Är det inte dags då? Kanske inte befolkningen tycker att det är dags att, nej, men nu får det vara någon ordning på det här. Jag tror vi behöver lite militärhjälp här alltså. Ja. Men sen är ju en sak borta i USA. Visst, det federala stänger ner, men staterna är ju väldigt självgående. Är väldigt ja, men... Men just det, de skriver bli kaos och sådär. Ja, det är klart det blir då. Men ja, man får intrycket av att hela USA stannar typ. Nej, så är det inte. Nej, men alltså, absolut. Vitala saker. Mm. Det är ju tillräckligt vitala grejer för att det ska bli konsekvenser. Samtidigt får man dra det i sin förlängning också. Att det duger alltså inte att man har den här konstitutionen därför att inte enskilda delstater ska så att säga agera på ett allt för stort eget bevåg. För då räcker det ju att korrumpera en delstat och sen kan man korrumpera allt annat om man bara håller på tillräckligt länge. Och, lite som det har gjorts faktiskt. Ja, lite grann nu, så. Och nu får vi se om konstitutionen håller. Ja, och det är ju det är frågan om alltså i det här. Det är den övergripande konstitutionen som det här handlar om alltså. Och då måste den reguljära militära verksamheten bli inblandad. Och det är inte upp till delstaten. När så att säga den amerikanska konstitutionen kommer att kunna ifrågasätta eller kommer att ifrågasättas, då är det militärens skyldighet att intervenera. Så. Och det här skulle kunna vara ett sånt kanske lite mer oväntat sätt att få in militären i det här. För det här är det ingen som spekulerar om de kan tänkas. Men det är ju liksom rätt så fundamentalt att det är så det måste vara liksom. Någon gång måste de in uppe. Så. Ja. Och man tror då från Svenska Dagbladets sida då att vad han än gör med McCarthy så kommer Getz och de försöka sätta åt honom alltså, och flytta på han. Och Jim Jordan och jag vet inte. Men det beror ju liksom på vad som är planerat i den. Men det är ju helt... Ja. Men som man kan bara konstatera att vägen till talmannen för talmansposten för Trump, den finns kvar. Ja, och de här grejerna de ligger ju bara närmare och närmare varandra i sida, det blir bara trängre och trängre, de konvergerar alltså. Vilken av de här det blir sen då, det beror ju på ytterligare då vad som händer i omvärlden, vilket utvecklingsförlopp tar vid och hur ser då opinionsbildningsklimatet ut i respektive land som i Sverige. Vi ser här nu hur det här så att säga konvergerar också då på ett mycket dramatiskt sätt alltså. Och
Man är då på klara i Svenska Dagbladets sida att det är Donald Trump och Matt Gaetz som sköter det här jobbet. Men det beror ju kanske lite på då, hur ser klimatet ut i USA? Ja, man flaggar ju nu för att det är då 67% av demokraterna som tycker att Joe Biden är vrålkorrumperad liksom. Och så vidare och så vidare. Så att det, ja. Och ja, Jan Hallenberg instämmer i det. Det är mycket tal i USA om vem man ska skylla på för att ha blivit så här med budgeten. Jag tycker McCarthy varit ynklig i sin position som talman. Den tredje högsta politiska positionen i det federala systemet, tillägger han. Det är alltså avslutningen på artikeln här. Och där får man då läsa kontextuellt. Vad fan menar han liksom? Ja, men det innebär att den där två andra, ja, residentgängparet där. Ja. Kamelen och underlivsporslinet. Men det är ju fint att han får fram det i alla fall, att det är den tredje högsta politiska positionen i det federala systemet här. Det fick han med SVD. Och sen, ja, det är mycket tal i USA om vem man ska skylla på för att det blivit så här med budgeten. Ja, det är det inte om man tar med monetärmekaniken. Nej. Då kan man skylla på vem man vill, för det spelar ingen roll, det är samma sak ändå. Begriper inte han det, då tror? Ingen aning. Det är möjligt att han inte gör det. Tror jag att han inte begriper det? Nej, det tror jag inte. Nej, det tror inte jag heller alltså. Jag tror Jan, Jan Hallenberg är väl införstådd med det här. Ja, jag tror att utrikespolitiska samfundet är just en sån sammanslutning som... Du bör ju veta sånt, kan man tycka, om du ska sitta där. Ja, det kan man ju tycka. Men med det sagt, så jag skiter fullständigt om han vet det eller inte. Om han inte vet det, då är han inte lämplig för att sitta där. Då vet han det. Då absolut inte. Då han fan, nej. Så det är skitsamma för hans del. Ja. Men du, då kommer vi till medelklassen förenas av något värre än padelspel. Johannes Klenell. De här artiklarna som kommer nu i Svenska Dagbladet, Dagens Nyheter, de är ju inte skrivna av Anders Lindberg och Wolfgang Hansson, och som är mera kända namnen. De är numera alltid författade av någon som man aldrig har hört talas om. Ja, exakt. Faktiskt. Och med det sagt, så vad fan, det var länge sedan jag hörde något från Lindberg eller Wolfgang. Och inte, alltså jag klagade inte. Jag trodde du skulle säga Läckberg, men det har vi inte kommit in på. Då hoppade vi över det. Det kanske kommer. Att hennes böcker råkade vara... Ja, det var någon. Ja, just det. Nej, det är längre ner. Ja, det är det. Det har vi inte gått. Jaha. Ja, och utifrån det som vi pratar om här nu, hur skulle priserna på bostäder ens kunna ökas utan en nominellt utökad långivning i det här systemet? Det går ju liksom inte. Nej. Det måste ju bli, om priserna ska upp så måste det ut mera pengar. Ja, det är tekniskt omöjligt. Ja. Jo, och det här beror alltså, det handlar om verbal ljud då alltså. Att, för att inbilla människor att det faktiskt kan fungera på lång sikt, eller numera då ens kort sikt alltså. För nu fattar du att det här kan ju inte fungera. Du kan inte låna pengar för att betala mer ränta och sen låna skuldfri. Nej. Låna sig skuldfri, det kan man, det ska vara en svensk. Och här kommer då ett alster idag i Svenska Dagbladet som jag tycker är värt att ta till sig lite grann av. Och varför skriver de så här i det här, just det här läget? Det kopplar tillbaka till det vi pratade om tidigare. Alltså. Swedbank höjde just bolåneräntan med nästan 6%. Det är lika osexigt som skrämmande att inleda en text med den meningen. Svenskarna är rejält överbelånade efter nollränteårens fest som gjorde medelklassen rik på bankernas pengar. Skulder alltså. Det är också på bankernas pengar. Att formuleringen, ja, det är exakt korrekt. Klockren formulering. Det är bankernas pengar. Ja, just det. Det är inte dina, det är inte mina. Precis. Det har aldrig varit. Och efter kapitalstrukturreformen så har alltså banken rätt till bankernas pengar. Ja, då har inte någon annan det. Alltså, det är där depositionen ligger. Alltså, den fiktiva inlåningen. Depositionsbeviset ligger i banken. Gissa vem som bestämmer. Ja, det kan man ju säga. Ja, och Dagens Nyheters Andre Walden frågar sig vid årets början, lagom till bindningstiden för bolånet skulle gå ut, vems liv var det jag levde i 10 år? Legitim fråga. Medelklassen utgör en enorm identitetspolitik
politisk projektionsyta för hela det politiska spektrumet. Politiken tenderar att å ena sidan vurma för en hårt arbetande medelklassen när de ska göra ett jobbskatteavdrag, för att i nästa stund fnysa över statligt subventionerade drejkurser för medelklassen när de skär ner bidragen till studieförbunden. Verkligheten och overklighetens folk samtidigt, beroende på vem och när du ställer frågan eller när du frågar. Ekonomihistorikern Lovisa Boströms nyutkomna bok Medelklassen 200 år i samhällets mitt gör ett försök att definiera den klass där inte bara André Walden levt livet. Hon beskriver hur medelklassen i Sverige tillsammans med arbetarna till stor del utgör segmentet löntagare. Tjänstemän hemmahörande inom storföretag eller offentlig sektor. Det har inneburit att man delat ekonomiska intressen med arbetarna. Man har organiserat sig, kämpat samma arbetsrättsliga strider för löner, rätt till semester, pension, tagit del av allmännyttan. Helt enkelt i hög grad varit en del av det kollektiv vi kallar samhället. Vad det egentligen är, det kommer vi till. Ja, med resultatet att ett mycket brett lager svenskar under lång tid accepterar den svenska modellen då skattetrycket då man gemensamt fått skörda frukterna. Löneskillnaderna har historiskt varit små, rörligheten mellan grupperna stor, vilket också inneburit att idén om vad som kan förväntas vara ett drägligt liv kunnat hållas på en rimlig nivå. Bostad, fritid, bil, jobb, familj, pension. Stockholms bostadsmarknad, villa, Volvo, Volium. Ja. Stockholms bostadsmarknad hade på bara några timmar börjat förvandla mig till moderat. Medelklassen blomstrade i det socialdemokratiska 1900-talet. Broström skriver att 27% av svenskarna år 1943 såg sig som någon sorts medelklass. 2008 var siffran istället 69%. Men Broström pekar också ut också på en förändring när det gemensamma sakta men säkert monteras ner. Efter 1980-talets politiska omsvängning och svångremspolitik har också solidariteten neråt krympt. Parallellt med att industriarbetaryrkena krymper i andel i automatiseringens tidsålder går många av de traditionella medelklassyrkena mot en eskalerande digital prekarisering, alltså jobb på frilansbasis där trygghetssystemet och arbetsrätten blir upp till dig själv att hantera alltså. Samhället fångar alltså inte upp det här längre. Om man inte upplever sig ha något att vinna på skatter i form av jobb, sjukvård, pension, ja, den välfärd vi åtminstone 3 decennier fått höra att vi inte längre riktigt har råd med, ja, då blir slutsatsen lätt att själv är bäste dräng. Eleven blir till kund på marknadsskolan. Höga betyg ger det försprång i livets kundresa och trumfar därför utbildning. Genom sociala mediers framgångskyrka göds idén om det individuella förverkligandet till Belgian Blue-nivåer. En lyxkonsumerande, villabehövande klass som samtidigt tvingas överbelåna sig för att klara rena basförhållande som sitt boende. Då trumfar bostadskarriären allmännyttan alltså. Broström pekar på problemen med att vänstern fastnat i kritik av medelklassens fritidssysslor som ett hån av padelhallar, dens kulturresor eller dragna korsband på skidsemestern snarare än dess reella ekonomiska makt. Som grupp är kanske medelklassen större än någonsin, men som politiskt subjekt är den snarare reducerad till en massa av oorganiserade övergivna individer utan större klassdolthet, med en känsla av att de blir blåsta när boräntan stiger och inflationen ökar. Resultat? Frågetecken. En eskalerande ekonomisk oro i magen främst riktad som vrede mot dem som har det ännu sämre och ett par jobbskatteavdrag som plåster på såren. Medelklassbegreppet är, även efter att jag läst boken, något diffust. Och skämten om klassens ängslighet, kul. De är kul alltså. Ja, men Broströms poäng att det är värt att ta dess reella ekonomiska oro på allvar, det är befogad. För 15 år sedan när jag med stark vad har jag gjort ångest stod i farstun till min första nyköpta bostadsrätt 25 kvadratmeter för en lånad miljon som jag absolut inte hade då, sa någon på radion att bostadsbristen bland ungdomar ökade. Min första tanke innan jag kom på mig själv var skönt, och sjunker i alla fall inte värdet på lägenheten. Jag frös till. Stockholms bostadsmarknad hade bara på några timmar börjat förvandla mig till moderat. Ja,
Jag skulle vilja påstå att bostadsmarknaden hade bara på några timmar presenterat dig för din egen giring. Så kan man säga. Det kan man fan göra. Mm. Det kan man verkligen säga. Och det är lätt att vara girig när man inte förstår mekaniken i det ekonomiska systemet. Ja. Förstår man den så. Men förstår man inte mekaniken, förstår man inte problematiken, då kan man inte göra en problemformulering. Ja, då blir man en fånge. Och man kan väl säga att ett offer för sina egna känslogrunderna och värderingar. Det är bara så. Ja. Har du liksom en liten skevning i början, och du kan ju det fan på att längre bort det kommer att skeva, så du bara står härliga. Det är inte ens svårt på ett annat sätt. Nej. Ja. Men ja, jag vet inte vad ska vi säga om artikelns ord. Nej, men det är ju liksom, det är en ögonöppnare för många, det är jag helt säker på. Det hoppas jag verkligen. Det är ju inte samma. Det beskriver väl hur du är en konsument bara i det här systemet. Mm. Alltså. Som går på egen vinning dessutom. Ja. En konsument som går på egen vinning. Ja. Det är vad man är i det här systemet om man inte bör fundera lite. Ja, och så visar det sig att Iran har infiltration av den djupa staten. Är det inte för jävligt? Ja. Sicka jävla. Hade du ingen aning om alltså? Nej. Det var som fan. Ja, vem fan kunde ha anat det? Det är svårt det där alltså. Det är svårt som helst. Och man kritiserar då Lou Dobbs har en grej där och man kritiserar Bill Barr då för att han inte har fast det här med bevisningen, det fanns ingen bevisning sa han. Mm. För det här med valfusk. Mm. Ja, och det säger ju Bill Barr. Ja. Men det är väl så att han är väl hyfsat rättslärd tror jag. Det vill jag nog påstå att han är. Ja. Men och om han vad pratar man om? Man pratar väl om bevisning och om det är möjligt då i ett rättsfall, men vad händer med den där bevisningen om det inte finns legal standings för att väcka talan, alltså det är fel part, då finns det ingen bevisning. Nej. Finns det ingen part i målet, ja då finns det ju ingen bevisning. Det måste ju finnas. Ja, jag tror att han vet det faktiskt. Är det, om ja, men jag tror liksom Bill Barr, han är ganska hyfsat på det där med bevisvärderingsförmåga. Ja, det tror jag också, definitivt. Det tror men det här är ju snarare en fråga om processrätt. Ja, det här handlar om ord och juridik bara. Ja, men det är alltså den processrättliga ställningen för det här. Ja, det spelar väl ingen roll om man har världens bästa bevis för någonting om man inte liksom är behörig att föra fram dem. Nej. Jag menar, ska någon domstol själv ta upp det där då? Eller, någon måste ju väcka vara liksom käranden i den här talan och någon måste vara svaranden. Det måste finnas minst två parter. Ja, och om det är fel part som uttrycker det här, ja då blir det ju hela... Det finns ju regler och lagar. Man kan ju enkelt säga så här, hur kommer det sig att ingen av alla dessa skolade jurister har lyckats med konststycket att få en giltig part i målet. Hur kommer det sig? Och de har ju bommat på överprövningar och de vill inte ta upp det här för det är ingen part i målet. Blablabla. Eller, vänta. Vänta. Jag ser det som tidsspårande. Ja, så kan man säga. Är det någon som är stämd för de här grejerna nu? Som måste försvara sig. Som är part i de målen. De har ju inte liksom ens stämt för själv. Utan han är ju faktiskt stämd av staten för valfusk och påverkan. Och såna här grejer. Nu vet jag inte vem du pratar om. Nej, men eller hur? Nej, vem kan det vara? Han fick ju till och med ett femte åtal på sig nu. Ja, det har jag faktiskt missat. Så alla de här legal standings-grejerna. De verkar ju precis, alltså... Ja, de verkar ju passa in där. Ja, jo, alltså den bevisning som de anförde som inte kunde anses giltig eftersom de inte var part i målet tycks helt plötsligt kunna användas av någon annan som faktiskt är part i ett annat mål. Tänk alltså. Men det var väl konstigt. Om det slumpar sig som så får de få tid. Ja. Alltså de torskar ju på processuell formalia tidigare alltså.
Men nu är det nog svårare att se att man ska torska på processuell förmaning. Det är väl inte, det är ju ändå inte Donald Trump som har stämt sig själv. Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Nej. Nog för han är korkad och orange hår, men så jävla väck är han inte. Kan det vara riggat så, tror jag? Nej, det är nog mest bara slumparna nog. Ja, det kanske det är alltså. Det finns inga planeringar. Mm. Det finns ingen motverkan. Det finns ingen djupstått heller. Mm. Därför finns det ingen motverkan. Nej, precis. Motverkan något alltså. Som inte finns. Ja. Nu i alla fall, svensk näringsliv skjuter sig själv i foten, påstår man här. Arbetskraftinvandring för trädgårdar kommer att påverkas av lönekravet enligt Migrationsverket. Alltså. Och ja, företag som rekryterar utomlands växer snabbare än andra enligt rapport från svensk näringsliv. Och nu vill regeringen höja kraven och svensk näringsliv varna för konsekvenserna. De ska billigt trädgårdsarbetskraft alltså. Själva. Viktigt med trädgården. Ja. Åh, nej, men jag får hålla med Leonard här när han skriver att det är han som har delat det. Han skriver liksom, ja, vad säger ordförande i Svensk Näringsliv om det här då? Och det är ju han är igen ju, Jakob Wallenberg. Jakob. Mm. Men det, tror du det spelar någon roll eller betyder någonting? Är det signalvärdigt tycker du? Nej, inte direkt. Jag uppfattar det inte. Nej. Jag är helt dött på rollen. Mm. Ja. Det är som det är helt enkelt. Och Finansinspektion, chefen pumpar in miljarder i Heimstaden bostadsskuldbygge. Ja, jag vet inte vad man ska säga alltså. Så nytillträdd chef för Finansinspektionen uttryckte han oro för skuldberget i fastighetssektorn bara 3 månader efter att han godkänt pensionsmyndigheten senare investering i bostadsjätten. Ja. Mm. Konstigt. DI har i sin granskning tagit del av pensionsmyndighetens hemligstämplade beslutunderlag. Ett dokument som innehåller felaktigheter och som väcker frågor om Daniel Berg insåg vad han köpte. Kan det vara så att Daniel Berg kanske gjorde det där med fullt uppsåt? För att exponera någonting? Ja, det är väl frågan om han gjorde det frivilligt eller inte. Men då är vi där igen, det skiter jag i. Det är ju liksom ingen fråga. Det handlar om att människor ska förstå. Det handlar om folkbildning. Mm. Det handlar om att skapa optik. Mm. Tror du nämligen att det där är de enda kronorna som pensionskollektivet blir av med? Nej, det tror inte jag. Nej, jag tror inte det. Nej. Ja, som sagt, att bromsa med antagonisterna och stående sträcka armarna mot taket, det ska man tänka på nu. Och glöm för all del inte bort synergisterna. Nej, men det ligger liksom i Roger Ahlberg som säger det. Men det är lite av poängen i där att ju mer... Det är de man ska upptäcka det. Ja, precis. Det är de man ska upptäcka sin frånvaro av. Liksom. Att man, det är själva poängen. Liksom. Att hålla emot så mycket man måste koppla in resten också. Mm. Ja, det är det som är själva poängen i det här. Vindö i Stockholms skärgård har tydligen haft ett fint himlaspel. Ja, norrsken. Ja. Ja, det är ju märkligt. Ja, ett rejält, så ja, alltså, ja det är inte vanligt. Men alltså, nu ska vi se, 99. Aha. 1999. På Margaret. Då hade jag lagt av, då öppnade jag min första tatueringsstudio i Falköping. Aha. Gjorde jag. Och då, det gjorde jag i mars. I början, det var mars, april någon gång. Inte långt efter i alla fall, då såg man norrsken där nere också. Dock inte så tydligt som de här bilderna, alltså, men man såg norrsken långt nere i Falköping faktiskt. Och det var som sagt var 99. Ja. Så det har hänt förr. Och så, men jag menar, nu är det ett skådespel och jag har haft det flödet i flera dagar från längre norr över Kanada och grejer. Det har varit helt makalösa norrsken. Den sista veckan. Ja, det är mycket elektromagnetiska rörelser. Nej, kan man säga. Ja. Och det där ska ju säga, ja, det sägs ju hänga ihop med solens aktivitet. Och det kan man tänka mig att problemet är bara att solen tydligen varit inte alls så aktiv. Nej. Men då har vi den norrskenen. Det kanske är någon annan som har varit i farten. Ja, jag har fan ingen aning. Ja. Någon som har varit i farten i alla fall med elektromagnetiska grejer alltså. Det kan vara gälla datorer då. Är deckarförfattaren Camilla Läckberg som har omgärdats av rykten om spökskrivare. Och Lapo Lippin bestämmer sig för att undersöka
uppgifterna med hjälp av stilometri, statistisk dataanalys, som avslöjar skribenters stilistiska fingeravtryck. Resultatet är tydligt och pekar dessutom ut en annan av Sveriges mest kända författare som spökskrivare. Varför fick en nesa? Vad konstigt. Då kommer ju någon, jag kommer inte ihåg vem det var som tog upp det, liksom att ja, det här med förlag och grejer, men det är väl ungefär som Hunter Bidens målningar, antar jag. Ja. Det är klart man kan komma, och som argument i det här så säger man då att de här många miljonerna böcker hon har sålt, och ja, det är ett argument för sig, behöver man inte tveka längre då. Men när Hunter Biden kan sälja en tavla för $500,000 som han har kluddat ihop om förmiddag. Jag tror inte han stod hela förmiddagen. Nej, det tror inte jag heller. Alltså. Ja, 35 miljoner sålda böcker talar för sig själv. Alltså, det är ett jävla argument. Alltså. Man kan säga sådana här i penningtvättssammanhang. Så, ja. Oj, oj, oj. Och det är länge sedan jag med. För det, jag ska inte säga att alla är sådana kanske, men det är oerhört många för detta, till exempel politiska ledare, som har gett ut en flock böcker, och jävlar, de säljer som smör tydligen. Personer har aldrig läst en sån bok. Faktiskt. Nej. Men de säljer som smör, enligt vad det sägs. Och de tjänar ju bra på det. Och jag kan inte ens tänka mig att det är riggat för att det ska vara paybacks för någonting de gjorde innan. Nej då. Och Ukraina var ju så stolta. Han skrev en bok innan. Ja. Ukraina var så stolta och deklarerade då att de hade dödat en flottiljchef, eller vad det var, marinchef. Ja, amiral tydligen. Flottan. Ja. Viktor Sokolov. Och han försvann i tomma intet. Och i ett mycket oväntat händelseförlopp som ägde rum här nu, så dök han i alla fall upp då som spöke då, den här Viktor Sokolov, på videolänk då på försvarsminister Shoigus konferens. Han kanske var hologram. Ja. Och det visar sig liksom att även amiraler har alltså deadlines att till mötes gå alltså. Vad man kan säga om det är det inte jävla klumpigt av Ukraina att gå ut med något sånt som dementeras dagen efter eller två dagar efter redan. Är det... Ja, konstigt. Tänk att de är så dumma. Ja, det är... Ja. Tror du han kan, vara kontrollerad, han Zelensky? Något. Ja, lite. Det är väl mer en fråga om vilka det är som kontrollerar. Men Ja, och bara för jag sa det där med amerikanska slagskepp, så dök då Yamato upp. Och Musashi Yamato var de två största slagskeppen som byggdes. Men det här var ju egentligen teaterpjäser alltihopa. Det hade ju blivit, redan då fanns det då vapen för att så att säga hantera de här. Det här grova artilleriet och så vidare. Det var för att sänka då Musashi, så gick det åt då 18 torpedträffar och 52 bombträffar. Men det var ju billiga, liksom, de här var ju Swordfish-plan då, till exempel, som hade en torped och flög in på den där och så, det visserligen var ju luftvärnet förskräckande, alltså, måste man ju säga, men det gick ju alltså ändå få hål på dem sådär. Sen så kan man ju så här i efterhand konstatera då, men de här utrustning på det här luftvärnet till exempel, vad var det för luftvärn som satt på Yamato? Hur var det med prestandan på de här 40 mm automatkanonerna? Var inte den lite för vass för att kunna vara de där kanonerna? Jo, så var det visst. Va? Men det fanns ju andra som hade affärer med Japan också, tror jag. Men det var ju efter andra världskriget, inte under andra världskriget riktigt sådär. Visserligen sålde man ju då tungt vatten till Tyskland och sådär. Och visserligen var ju han Birkeland, han var ju visserligen i Japan också, så, men inte riktigt ändå. Och förresten så fick kejsaren Serafimerorden också förresten. Men hur var det här egentligen? Vem var det som... Vem gjorde vård med vilket syfte? Ja. Faktiskt alltså. Konstigt. Ja.
Ja, det är det många kanske tycker det är lite tråkigt med de här gamla historiegrejerna och sådär, men fan, det är bra att känna till sånt här om man ska förstå varför det är som det är då. Ja. Det bara är så. Ja, förstår man inte sin historia har man svårt att förstå sin egen belägenhet. Så. Ja, det, ja. Det kan liksom inte ens vara på något annat sätt. Nej. Faktiskt. Men sen är det där med, du kan ju ha massa kunskap om andra världskriget. Det är inte samma sak om att förstå det. Nej, kunskap det är inte och förståelse är inte riktigt samma. Nej. Nej, man måste ha lite vidd på perspektivet för att det ska bli något bra alltså. Ja. Mm. Det är fan så. Ja. Det är faktiskt så. Faktiskt är det så. Ja, vad ska vi säga mer då? Så här. Ja, det vill säga. Att Donald Trump är skyldig till bedrägeri alltså. Ja, den är lite rolig då, för jag delade den igår kväll, för jag hittade den på SVT. Ja. Ja, men det roliga, vet du vad det var? Det var att det var publicerat under inrikes. Ja. Det ligger på min tidslinje, jag skärmdumpade, det stod inrikes och allting. Där. Ja. Jo då, Donald Trump. Trump bestämt för bedrägeri. Hillary Clinton kommer upp här. Ja. Hon lär nog komma med vad det lider. Det lär hon göra, ja. Med Obama. Och sen har han lagt till en sån här krigsåklagare från Haag. Den här Jack Smith då. Bara för att visa att det är ett jätteseriöst gäng där i Haag. Ja, han samlar ihop. Han gör vad han ska göra. Ja, men han verkar göra det. Alltså. Ja. Jag har inget jävla emot lång... att han gör det. Nej, men vilken jävla lång näsa du och jag ska ha liksom, när vi sitter här. Och... Nej, han var bara en blåsning och han lyder under Wallenberg. Ja, men då tackar vi för oss. Alltså. Det är jag som tackar för mig direkt då. Alltså. Det kommer jag göra. Men jag hyser ingen djup oro för dem, säger som så. Nej, jag är inte nervös trots att jag skrattar. Ja, fast jag är nervös lagd när jag skrattar, ja, precis. Ja, det är fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Stackarna. Och, ja, det är fantastisk tid, är det? Det måste man väl säga. Det är Det verkar konstigt det här alltså att jag vet inte advokater och såna här jurister ja, men vi har ju en Amazon anklagad för monopol. Det är en banbrytande stämning här. Ja, hur är det egentligen med det här AWS Amazon Web Services? Hänger det ihop med något stort telekombolag? Jag tror det, va? Och det där orkar jag inte. Det är en hemsida, så gör det. Ja, och jag vet inte liksom, Jag har inte slagit det på bloggen, alltså, men jag kan säga att det är fler än en sida med artiklar på temat. Om man söker på AWS eller AWS på bloggen. Det är alldeles... Det lär det ju vara. Det lär det vara, ja. Och ni hittar allt från Kreidler-mopeder till jag vet inte vad, liksom. Ska vi se här. Ja, jag fick upp några stycken och sökte precis. Det är inte så, det är 6 stycken bara som har det i rubriken då, men det kommer upp 162 sidförslag. Så det, ja. Och det är bara på din blogg. Alltså. Ja. Så jag tror att det där måste man nästan, ja. Hur som helst, jurister och redovisningsbyråer har alltså rekommenderat kunder att anlita det kända företaget Bolagsspecialisten och advokatbyrån Vinge medverkade enligt DIs källor till en global IT-koncern att anlita det här familjeföretaget som misstänks haft en nyckelroll i Sveriges undre värld, tänka sig. Kan det finnas fler inblandade i den här undre världen, tror jag? Ja, jag vet inte. Advokatbyrån Vinge verkar ju ha fingrarna i. Men vi tror nog att de är nog mer belästa busar än intelligenta gangster. Det tror jag också, faktiskt. Det tror jag. Ja. Och Talse Gabbard är lite sur på demokraterna. Jag undrar hur det blir med demokraterna.
Jag tror att de kommer försvinna. Jag tror att republikanerna kommer försvinna också. Jag tror, som jag har sagt tidigare, det med partipolitik. Ja, det är, faktiskt. Det kommer att dö sot ur den här. Jag tror faktiskt Tulsi med det. Mm. Det tror jag Nej, det är en som jag ville ha med idag. Alltså det här, och det här tycker jag är helt fantastiskt för att knyta ihop saker och ting, va? Det är nämligen Sundsvallsoligarken Oleg Deripaska som uttalar sig mot leveransen av stridsflyg till Kiev och säger att sanktionerna är förra seklets vapen. Jag har alltid tvivlat på sanktioner. Denna wunderwaffe drar han till mig också. Ja, vi måste... Nej, det kommer upp nästa. Vi måste se om vi inte kan få en middag med den där. Alltså. Ja, det skulle jag gärna ha en. Alltså. Jag hade gärna tjatat med han. Ja, absolut. Precis. Denna wunderwaffe som tyskarna brukar säga, användning av det finansiella systemet som vapen, ett verktyg för förhandlingar. Det är ett slags 1800-talsverktyg. Vi ser det inte vara effektivt på 2000-talet, säger Deripaska då. Deripaska noterar vidare att det ryska näringslivet har anpassat sig till sanktionerna och har visat sig vara mer flexibelt än väntat i väst. Enligt miljardären förväntas han själv att upp till 30% av ekonomin skulle kollapsa, men enligt hans uppskattning leder Ryssland betydligt mindre. Affärsmannen bedömde också konsekvenserna av att leverera västerländska stridsflygplan till Kiev. Kommer det ju att ge F-16 och F-35? Det enda målet som kan uppnås är mer lidande, fler förlorade liv och fler sårade, säger han självsäkert. Deripaska sa också att han anser det nödvändigt att stoppa striderna på båda sidor. Samtidigt medgav han att Ryssland, till skillnad från Ukraina, inte vägrar förhandla för att lösa konflikten. Det verkar precis som han där i Paska har varit liksom med i matchen. Det där med stulna pennan, det verkar vara teater, alltså, tänka sig. Ja. Alltså. Nej, hur kom vi ända hit, alltså? Men vet du vad, Conny? Det är inte planerat. Nej, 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 nej. För helvete. Det kan det inte vara. Ja. Nej. Och så skrattar inte åt det nu. Nej, men jag blir så nervös, vet du. Ja, men då måste vi ta upp den här också för att greja till det med Libyen också här. Mm. Och ett fast handslag mellan den libyska arméns befälhavare, Khalifa Haftar heter han då, och Ryssland, det står bara Haftar, men Khalifa Haftar heter han. Ryslands vice försvarsminister Yevkurov. På bilden ovan när Haftar landar i Ryssland för ett arbetsbesök. Det är till att ligga bra till där. Det är östra Libyen det här, alltså. Tobruk och det här. Ja, Misrata är nog mer västanknutet, va? Men det är som sagt... Ja, Samtidigt kan man notera att Ryssland även har väldigt bra förbindelse med hela Nordafrika. Man får ta en sak i taget här. Och det har man gjort här under... Ja, men Nordafrika är en sak. Ja. Ja, precis. Det är en sak. Ja, precis. Jorden är också en sak, men ändå. Ja, Ryssland och Libyen kommer att diskutera att stärka militärt och humanitärt partnerskap. Och ryska arbetare är redan på marken i Libyen efter förödande översvämningar. Jag tänker sig. Mm. Var inte någon damm där, va? Nej, det var nog, de har haft en jävla massa regn. Bara det. Var det bara det? Mm. Jag tror inte det var någon damm. Jag har sett svära på det, men... Jag tror inte det var någon damm, det hade vi inte missat. Nej, det tror inte jag heller i och för sig, men jag fick vara för mig det. Helt plötsligt sådär. Ja. Däremot så har du ju dammar i området. Det är ju Sudan och det här med Nilen. Men här, och sen men kommer det något konstigt här, ser du. Och det handlar om Sergej Lavrov. Och Lavrov kallade orden från chefen för finska utrikesdepartementet om betalningen av ryssar för Ukraina för dåliga. Uttalande är absolut töntigt. Jag vill än en gång betona att Finland med stormsteg går i spetsen för den antiryska rysofobiska kampanjen i väst, sa Rysslands utrikesminister Sergej Lavrov under en gemensam presskonferens med sin tunisiske motsvarighet Nabil Ammar. Han tillade också att den finska diplomaten med sina ord och hennes ord direkt uttryckte sin önskan att skada vanliga människor, vilket talar för det sanna syftet med sanktionerna. Han definierar sådana uttalanden som orden från en oerfaren diplomat. Mm. Och där kan man ju notera. Mm. Ja, där kan man ju notera. Han är alltså i Tunisien. Det ligger inte så långt ifrån Libyen. Nej. Ja, samtidigt. Mm.
Att, att USA ger ekonomiskt bistånd till Ukraina leder till finansiering av nazismen, anser då Marjorie Taylor Greene, alltså för den amerikanska kongressen. Och, ja, hon lämnar inte åka ur kongressen. Nej, hon röstar emot att skicka pengar till Zelensky för att finansiera nazister i Ukraina. Mm. Ja, vad ska man säga? Nej, men hon verkar ju rätt. Ja. Hon är jävla förtjust i Tålmannen, hon får mig också. Jaha. Faktiskt. Ja. Ja. Är hon inte det, eller? Nej, hon är det alltså. Jaha. Ja. Ja, jag vet inte. Nej, inte jag heller. Inte den kanadensiska talmannen utan amerikanska talmannen McCarthy. Alltså. Amerikanska, McCarthy. Mm. Ja, inte Pelosi. Ja. Ja, som sagt, vet inte jag hur långt en destruktiv tanke på frammarsch Svenska Dagbladet igår morse. Och som sagt, det är mycket speciellt det här alltså. Oh. Och det är väl en mest, det kan man väl säga lite för att hålla ångan uppe hos de här som nu helt plötsligt upptäckte att fan, det var ingen rysk propaganda där med att det var partaj i kanadensiska församlingen med hyllningar till nazister och sådär. Mm. Det är liksom, de vill inte fatta då liksom att det här handlar om att exponera, det här handlar om en historisk aspekt på tillvaron som... Ja. Inte mainstream media och utbildningsväsendet har förmedlat. Ja, och speciellt avslutningen är ju så här, vad han gör. De skriver så här. Detta är en ond cirkel som världen nu ser ut att ha fastnat i. Mm. Ett av många områden där vänster och höger allt mer blivit identitetspolitiska varianter av samma ekonomiska vanföreställningar. Ekonomiska vanföreställningar. Ja, men alltså, så jag vet inte om det går att uttrycka så mycket tydligare. Jo, vi kan. Men jag tror inte vi får det mycket tydligare i Svenska Dagbladet. Nej, men alltså jag skulle säga så här att i den meningen i alla fall så skulle jag säga att det där är så tydligt som opinionsklimatet medger alltså. Ja, det är liksom att jag alltså, börjar prata om skuldmättnad och sådär. Nej, det är inte ens det jag tänker. Alltså, Svenska Dagbladet hade kunnat skriva så här. Den ekonomi som kontrolleras av de privata bankernas räntebelastade krediter styr politik. Ja. Och då hade hälften så många försökt ta till sig det där. Då hade de bara vänt direkt. Ja, nej, men det är just det jag menar. Det går att uttrycka klarare än vad de gör, men det kommer inte att ske där. Nej, och det ska inte ske heller. Nej. De måste dras med så sakta, eller så snabbt det går, men inte för fort. Även de behöver tuggbitar som går att tugga ut. Exakt så, ja. Det är så. Ja. Och jag menar igen, vi får ju mer hjälp av media om jag kunde föreställa mig. Ja, för helvete. Helt makalus på dem. Ja, nej, det är enormt mycket bättre än vad jag trodde det kunde bli alltså. Ja, faktiskt. Ja. Och Burger King drog tillbaka sina annonsering på Rumble efter att Rumble häromdagen vägrade begränsa Russell Brands reklamintäkter. Och sen händer det då, blir det värsta jävla raset då i det här vad heter det? Stenungsund. Fan vad svårt jag kommer ihåg det alltså. Ja. Och det är Stenungsundsbåden. Ja, och sen händer något mystiskt i Sundsvall av alla jävla ställen då. Då stängde de ihop då Burger King i Sundsvall. Och där sitter en lapp då att nu är det stängt. Och sen framgår då till myndigheterna och miljökontoret att snabbmatskedjan stängning ska ske väldigt omgående plötsligt sådär alltså. Mm. Konstigt alltså. Sen igår då, det är ju en världskedja sådär, då vart det omröstning i Sundsvall direkt och alla var eniga om hela Sundsvalls befolkning välberedd, men det var naturligtvis inne på att det skulle vara Kentucky Fried Chicken där helt plötsligt. Det var också klart redan. Okej. Ja, jag vet inte. Ja, nej, jag vet absolut inte. Jag äter bara sitt ena eller andra, så jag skiter lite på det sättet. Ja. Ja, det var ju lite konstigt alltså. Ja. Och sen innehållet i de här... Och sen är det fullt med tunnlar under
det där stället då? Bersta. Nej, ja, det är ni, nej, det Stenungsund. Stenungsund är det fullt betalt. Stenungsund, där är det fan. Och det där berget. Ja, du har ju Europas största kraftverk. Ja. Hela insprängt i berget där. Med fyra stora jävla skorstenar. Ja. Och det finns nog mer än bara det. Peking påtalar för Washington att det finns en ganska utbrett drogberoende i Förenta Staterna i Amerika då. Under genomgången citerade kinesiska utrikesministeriets talskvinna Mao Ning imponerande statistik om amerikanernas användning av illegala ämnen. USA med mindre än 5% av världens befolkning konsumerar 80% av världens droger. Ja, det här landet är ett svart hål och en källa till problem för globala insatser mot droger, avslutade Mauning. Och tänk att det ändå har man ju fört kriget mot narkotikan därifrån. Verkar jag inte det lite falskt alltså? Något. Jag tänker dessutom på opiumkrigen och svinet. Ja. Naturligtvis. Och det kan man också söka på opiumkrigen på bloggen, så finns det då. Det finns i påtryck. Jag tror det var 5 sidor med artiklar. Och det var alltså, med det sagt långa också. Ja, många av dem är ju återpublicerade. Ja, men så är det också. Alltså. På bloggen. Ja, så är det visst. Men där står mycket motnytt på de här sakerna på den bloggen. Det är helt säkert, ja. Och så kommer det Abrams stridsvagnar till Ukraina. Ja, men det visar. Ryssarna säger att de kommer att brinna dem. Ja, visst alltså. Ja. De där har ju gasturbin också, va? Och syns på ganska långt håll uppifrån, om man säger så. De är hyfsat varma. De är varma, ja. Det är de. Ja. Men jag vet inte, nu har vi väl kört ganska hårt i 2 timmar, tycker jag. Tycker jag med. Och vi har väl kommit hälften ungefär. Ja, vi börjar fan komma, men det finns mer kvar om man vill, men inget sådär som man... En polsk präst organiserar gayorgier liksom i en kyrkoägd byggnad i Dabrowa-Gornica. Och det skiter så en av deltagarna, han svimmar tydligen, och till slut får de ju ringa ambulansen, och när de kommer så får de upplysa han är avsvimmad, burprästen, han är ju full av potensmedel. Jag vet inte. Och ja, men det är sagt, så inget fel i att de vill buga. Fan, är alla inblandade med på att buga runt, så buga på våra. Jag har inga kymmer alls med det. Det är inte det som är problemet med det här. Nej. Det luktar lite hyckleri när präster håller på sådär, va? Ja, lite grann. Jag förmodar dessutom att de är katoliker, eller? Om det är polska. Det kanske var protestantiska. Det spelar ingen roll. Men det verkar inte vara så noga, men det har vi ju kungahistoria på i det här landet. Alltså, så det... Det har vi. Ja. Måste vi alltid vara värst? Och vara dåliga? Ja, någon måste ju vara det. Det verkar vara vi. Ja. Det är svenskt. Med det, kära vänner, så tror jag och Conny tacka för oss i det här. Mm. Och ni ska som alltid ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon, för att ni fördjupar på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Ni är fantastiska. Det är fantastiskt att få göra det tillsammans med er, och det kommer att bli en otrolig tid nu framåt. Helt säkert. Vi har nog ett intensivt halvår framför oss. Ja. Så vi tillönskar er en trevlig piglördagskväll, så hörs vi senast på fredag. Trevlig kväll. Absolut. Ha det.